Ja, ja, auf Englisch. Ah, nice.
Vi kører. Ja, god dag og velkommen til fotballstist i Norragøte mittlen Färjameisternar Viking og Atalie i løtene HP. Og som det kanskje søtja, så rattelige romer her fra början av. Lien just kommet inn av Øtlen. Og her loar vi gyringsna, så Neiblos, eller hva det og i røtten liton, så noen Vikinga liton också vi kan se det som kommer ur här. Vi kan färra att hitcha att kvarjer spelare då från början av. Tackar vi Heimanli först. Så Elias Rasmussen i Malnon. Uteläggare då Andreas Lava Olsen, Hannes Jakobsen, Atle Gregersen, Dennis Nieblas Moreno, Heien Hansen, Sölve Vatnamar, Adrian Kaskaval, Hans-Jörgen Juros, Gunnar Vatnamar og Adeshina Laval. Og eigalægarar, Barra Reinatrø, Elias Lervik, Filip Djordjevic, Hans-Jakob Lervik, Magnus Janskor og Magnus Einarsson, og venjari Morris Ross. Og så det utelige, Pape hever hesa manning fra byrjan av, Teitur Jesson, Magnus Eilsson, Jekvan Roe Davidsen, Brynjar Löversson, Adrian Justinusen, Danny Søylon, Trønter Jensen, Alexander Stankov, Jekvan Kjell Nolsø, Barstal Vartom og Lasse Tilits Andersen. Og bunchnon, Bjarte Vitalis Mørsk, Daniel Johansen, John Fredriksen, Hjalte Djurus, Aron Clemensen, Arimor Olsen og Niklas Kruse, Venjarir Heimer Gudjonsson. Ja, og Johannes Jakobsen, vad skulle vi säga om det här detta fotmanning och så Simon Samuelsson inte vid anker nämnt i karantän. Ja, alltså Vigali det samma som börjar i Klaxvik. Simon inte vi har blivit Stanko in så det kan man gå se mer man där skjult att spela som plats kan man säga. Så det två lag som stark, öliga stark och formally självande HP där har spelat 28 dess nu. Och vunnit för 28 och Malmö 25 och så det angststörsiga i mitten här så att har blivit i form och att Vigali som kanske vara center tillvant. Ja, och så då söker jag om uppställning här så där som ja, det ser man som bara vem så hittat mitten här alltså det som Vigali har vi just att starta på Arnon det att spela vi 3 mot ska man se i vägen ja och här att till höger och så spanjolen mittfältet och Makedonien till vänster ja och så Gunnar högra vångbacke och Hannes av vänstra och så är det Hegen Sölve och Hans-Jörgen i den centrala och Laval och Lava Mauren och Alon. Och hinner spela som där kanske har just storm och Maira så traditionellt där vi fyra i vägen här att Lasse och Barstal i Mivernen han inte den som kom till och Magnus Eilsson som spelade i Miverg att börja vi kapitän som så vänstra backe och Jekvar Rowe högra. Och så här har vi Oslandaren, Hörvarsson, like att Night Trent in här Lucas som är synte centralt och så till Stanko Lucas som är synte framför i han och så här har vi väl Dennis Höjle ute synte till vänster. Edley Allabnon, alla helt ju Allabnon som ser ut att samma man själv och så här har vi ja, en man som som är i toppform till Adrian Justinsen som över ordentliga fincher som ser rätt skäckarna på i början av kapitän. Ja, det har Bjarne som har bollen, Magnus lyfter han fram i Brostein och här för Vikingar så bollen utur att Brostein och har Bjarne vinner natter.
Och jag kan Rove spelar stått till Adrian ska vänta sig, men Viking är om att få fätra bollen och ända ner bollen för ut av vattnet inkast till Viking vänster mejen. Jo, här är det också fitta och anskoar dem till hämtan distan, neck folk och neck bilar utan om vattnen och Lugentni är inte det allra bästa men det är väl spelande men det är inte en fruktlåt och det är räknas inte och men också så att Lugentni tarna spelen och nära något. Och så är det alltså Bjarne som bygger upp egnar i halve, Barstal Vartom till Jekvan Roa Davidsen och nytt inkast till HP högre mejen. Och Bjarne spelar fra till Estar ända någon här i Sarpegger i norra Götem. Och här var bollen av egnar i halve nu. Och så är det Vikingarna får bollen ner utanför egna brosstein, sända han omenatter och HP i halverna. Och så är han vänster med och bollen blir tacklad ut till inkast. Nu är det Vikingar som är inkast och tar vänster så igen när Minen. Och Hannes Jakobsen är klar att kasta. Men vill helt ha en av attare månen att ta inkastet. Och här är det Lava som är ensam att lunge bollen vi hött någon men bollen ändrar fram i brosten Chohape och här för Peter Fätronen och sänder han ut i vänster sida. Och Magnus Eilsson en av diagonalsändning i Viking och halvarna. Bollen kommer ner in i mikringen. Trönder Jensen ut till Japan Roa som är Lishibare Chohape. Första Ari han är Lishibare nu Johan Trost får ur HP och in i bandonsfälla genas uja spela. Och så en sändning fram till Jekvan Kjell så det Stankov som börjar inne nu i sin första landskapakadist så gärna han allra första Disney år över skatter så gärna ta han. Och ja, till mest har med bollen i så första lötna. Ja, månader mer och men som man säger det är inte ordet han har inte ordet funnits så här en ordentlig levjen att det är inte ordentligt kommer igång till akkurat som mer att det är man lyckas som rönna få en trygga början så kanske sälja Viking att det ska inte göra några veckor där börjar vi och har vi mer boll men det är så uppe i min så cirka och vi ska lägga som vi snackar om det tror jag väl men det är väl så att brötes då jag har ju bollen att det blir 5 och det ser man öle väl av minten och ta i jag har bara ganska föra bollen fram att det är faktiskt 5 nästan på linje och så åkte vi bollen spelade ut i högsjö så för vänster ska man säga långbacken fram och så lite där får rätt här och så ja. Men vi manglar att få ganska det helt gå spel och det helt gå stövnar färlig stövnar men ta för att komma att det räcker som det bara lyckas finna sig själva. Ja, och nu så kör vi Vikingarna nu har varit här lyckas som spaltar sin då Moslon och finns ett inkast i allopstöve helt fram i vänster sida det var Andreas Lava Olsen som var centralt där och vann en tweetist här och här är så ett inkast som där skulle täcka nu var sagt hans och Hans Jakobsen sände bollen in i brosten och har Björn få tur att brosteinen och Stankov färdig rally att allt bollen så för själva vattna med stävinon ut till Hans Jakobsen vänster med jag kan Rowe efter någon och bollen stackar ut av vattnet och det blir ganska hotna spark till Viking. Ja, lite skift här nu med som det bara spalt knappt 5 minuter. Nu är det faktiskt så att vi ska lägga den här var klara ver och ha på. Nu har vunnit så det inkast det går stöv och så nu ett hotnarspark som är en potentiell go stöv som fixar det och vi ska lägga den är väl det röker lite sin drop i luften nästan så att detta kan spelas snacka på för Viking. Ja, och här kommer hotnarspark väl in 4 och har Björn skalla bollen ut ur Prosteinen lite annat på loft och så där Viking. Och Habjörner bygger sig upp här. Trönder Jensen sänder bollen fram till Stankov och han får bollen vid ser. Räcker vi igenom här, narskast brost. Och så flatt in 4 och vi kan toucha sig bollen och få han ut ur brosteinen och ut av vattnet och här är inkast till HP vänster med. Men det som är så just så ner till Viking som är en goar stöv. Vi har haft någon spark utan det inte få alla som avsluta. Hinner vinna bollen så kommer Stankov faktiskt en fina stöv ut i vänster så till ett inlägga. Men så så kött kan det brödas för att jag Viking faktiskt är en goar stöv så de inte för avgrätt det här stövna nå väl. Ja men så är det motståndare där mot som lyckas som färra en omställning här. Och här är så bollen dömter till Viking inkast. Och tar tagan jag folk fram nu. Och ja, här gör så gåva stunter Vikingarna.
Atle Gregersen gånger fram. Ett boll till någon, han kvickar sig inte. Ja, tack för det och så bjöd vi lustar någon och i utvart någon välkomna näsne här till testen och i Göte och här är det färner 6,5 minuter och här är 0-0. Det är Viking kan släcka bollen helt in i måltiden och har ju här tighter uppe och loftar bollen någon. Ja, här är distans som sagt börjar han börjar klockan 3 och här är det färner Udevi 6 minuter nu och här är framvis 0-0 mellan Viking och HB. Och Jonas Hallstott, vad skulle du säga med sig första 6 minuterna? Nej, det vill börja jämt. Vi har inte haft där helt stora målmöjligheter. Vi har haft ett hotnarspark till Viking. Det har börjat ganska synte bättre mer av bollarna. Börjar vi, men Viking-lägaren här var lyckas som finns ju färdra rätt ändan och bjöa nu av störmål. Men det mesta middel 16 meter framvis. Så till ofta inte ganska nämnt ganska i ström någon på den vägen till att man börjar ganska lite inte värre och för inte ge vad ska man säga möjligheter borstel måste liv över, men halt jag det är lycka som vi har kommit så levnar som vi kanske snacka om då att det brinner att sända bättre spel och i benen av Burnley. Det är Brynjar som är bollen över till Stankov. Stankov lägger han så att gör vänster med in. Magnus Eilsson kommer fram vi. Räcker vi bollen över Adrian Visser, letar han bollen ut i vänstra vanchem. Och så har han nog alldeles med han snöjde den första för andra backlinjen av bollen ändrar flatten 4 och här är det en alltid Atle kommer i mitten så bollen flyr till backlinjen och här blir det hotna spark till HB. Hotna spark ska täckas ur ussnings hotnanon och i allt det Adrian som för ut att skjuta till. Och vi har också några folk in i Vikinga Brosthainon. Och det kommer väl in 4. Och Bottröver skall över på vi så inne av Malnon. Halde att det var Barstal som slapp upp ett skalla och här var I'm överlage men han fick inte nickan mot innanför stänknar men bant vi så inne. Ja, men stor överlage. Det kommer i attarstång så jag Barstal för rennande mot attaröchen här kommer in och här och fär inte väl så mycket trussa lugalan inte vara en frian ska man säga heter det här men han blir överlage till happy att något spark. Viking har ju så det visst att något det här fick där inte på styr det enda som fick på styr att hoppa för kontra och Monte kom ju ena ner vanda mycket stånd och det är ganska nu att ja, helt är Danne Sailon. Goda sändningen 4 och här Viking kan få fast som sorta Stankov och han vill så fälter bant utanför brottstagen och domaren han för i mitten här blev hett blå i mitten spelar där och det var han också låt tackling kanske. Ja, det är han lite vägen från Lucas som Stankov lyckas vi kommer jag vet vi får det säkert om att göra. Han kommer ut och Lucas som vi knöt nog först och ta älta benen med la skort och vi får dem att här så jag där när det inte bollen när så Stankov kommer här och så kommer han pops här. Ja, men jag spelar en självande. Östersen men Lars var lomman alltså omgången så är man inte ivast då ja så att men jag såg jag nu fantastiskt över att jag hoppas ja Adrian Justinsen vi har väl se han skåra från liknande stövorna så att ja. Heter går så en spänt stöv och jag tycker att vi ska lägga en högsta så ut och hoppa lägga en högsta så ut att det är inte ivast att heter en bolter som man prövar att köra benen så i mål och här till år må man säga att det var Hilnas väl så att det syns en av de många kan man säga unga spelarna hela tiden i kappingen som så här var det svartvis. Det blev alltså gott kort till Hans Jörgen Jordos för en han också vanta mycket tackling här. Men tog bättre spalta väl out hos ju inte blev skatter här men frispark till Happy and Goer stöve och så får det söka om det blir Adrian eller någon annan som ska röna sig vid skott henne och om det för att lyckas det att räcka målet. Ja, och här är det också med så att Magnus Eilsson i reisen är vänstra pointer och så avgör där skyna mitten kvätt i mån till mur kvarstilla Malmö och så tar den avgör kvar då men det ligger så fylligt till en man som har skårat flera frustratmål här till göra att det är han som tar han har fått lite chans lite och så att Malmö ständer synter till Adriansa högre så att spårningen är man prövar att köra upp på hjörnet simpelt ena. Det är en 2 meter utanför Brostein och Lutus Center högre med en halvmanan. Tja 17 och Vikingar Germankar och i krautar Frostöve in i Eknon Brostein så brukslar han. Och Adrian sänder så bollen och i nätet! Ett fantastiskt skott. Vi såg det åter nu. 1-0 till HP. 11 minuter kvar. Ja, men som vi kanske sagt att det ligger ganska läckra vägen till Elias ständer att center ska man säga hinner minimale och att han fär gott ska man säga
Så dykker i bolten och skjuter harst så när Elias inte över och han kunde självfälligt Elias kanske tidigt att för och Arn skott. Vi ser skott som att Elias ständer center som att ser sin vänstra och så får han Ivar Sammer han Ivar står nu här vid Elias kanske inte Ivars möjligt att något men det ska inte täckas från Sean Scott någon det var ett supergott skott av Adrian och ta väl vant affär om man sett vid Terry Chansley att jag kan sitta för en efter det. Oj då. Vilket Elias han center av och så nej ska inte att och så pops. Ja. Och så var så det var inte kan en hör sändning in 4 men 18 4 mål och målspark till HP. Ja, men det är ju en pastor av underhållande spel någon att du har så mycket goda skyttar att så det bollstövarna blir välja potentiella målmöjligheter. Ja, helt avgjort och vi vet ju Eisner av Virgin har ju Eisner en som kanske har fått mål ja Mivern så men Kaskavall ja. Han som har bollen nu ja. Att han har ju Eisner öle gott jag kallar det vänstra på Eisner ja. Så att det ger vana vägen och det vill säga så skulle som så bärgelinje ansätter inte ge Frysburg så tatt på mål som här som för den här han Jörgen Jerry Frysburg här mot stanka av och där han var god skort men vi straffa och har Björn spelar bollen in Andrew Brostein och här hade det var Rune som fick bollen visar taga ner men bollen stack några längt från honom så han miste han åter så en länk sändning framåt till Andreas Lava men här är Lasse Andersen för Fetter och bollen on centrum så Iverom till Jekvan Rova Davidsen. Och han spelar stått till Barstall som startar med Sky så Egnar i halva och tar när spelar han vidare vänster till Lasse Andersen vidare till Brynjar Löversson och så är Magnus Eilsson vidare framåter för han här Jekvan Kjell samma spelar vi en annan så kommer Gunnar Vattnamar i mitten och lägger bollen åter till Elias och i Malmö. Så framme med Gina. Och Ancho Fryspark i domaren här var en artister men spelar helt fram. Gunnar Vattnamar hever han högre med igen. Och han lägger bollen helt åter till Malmannen inne i Egnon Brosteie. Så är det Kaskavall till Moreno. Till Atla heter det som Värjan. Tar trutcher i Värjene. Atle färden ut i högra söje. Och Moreno spanjolen mittfyrre och Kaskavall i vänstre söje. Så är det Wigingarna som färre i allop. Hejen Hansen hever bollen. Räcker fram efter högre med igen. Och så är det med överfärden och koll till Lava allt igen kvätt ja det som händer att det är alltså bollen är ju helt ut i höger sjöje och Lava rönner så renner sig en goda stöve till inlägget kommer och vi är väl hilten av och av HP väldigt läkare nära och så är det att vi som stöv som var för 3 minuter så ja Fryspark goda stöve och vinner Ölenek om stövna ja Lucas Ölenek och här har vi en sån till Kaskavall så nu är det spännande så kan vi får ett mål att trätt. Spalder är 14 minuter här i Göte och här är alltså 1-0 till HP. Målet kom för några minuter så gärna. Och det var skott i akkurat liknande stöv som nu som Wiginger ska röna sig vid Beinleis Fryspark och bänt utanför Brostein. Adrian Kaskavall ska röna sig. Ja, Malmö ständer ganska mer mitt i målen nu än inför någon. Så börjar vi till Klarster. Så fer han till bollen. Och han skjuter han och man kan bollen stackar ut att han och skjuter upp på läkt upp på. Ja, men det har varit så gott som hinner ta igen. Skorar 2 flott mål mot jag kommer vara mot det minst skärn då var mot. Det var det vi var här till. Ja, för att faktiskt var i samma dist ja. Men så jag muren ja akkurat. Så jag muren löper upp där och kommer på. Jag har vet man det finns men så här så gör vi det mot till att här för tighter lukar som Iver mot synar vänster så att han rocknar ut av bollen kommer där så om man kommer på så rockar vi tighter finns fätras bollen här. Vi ska ha inkast längt fram vänster mejen och har vi halvan till teacher till Laval. Laval för ut i hotten över bollen så snöjter han en HP-spelare så räknar han mot Brostein över bollen och så sätter han i 4 men tighter färdan när han är målen kom han tar sändigen och tighter fäckan och i förningen. Så tvåiter han bollen i spel ut i vänstra bord till Magnus Eilsson. Och sänder bollen fram till Trent Jensen. Det gör vi är till Stankov och Stankov är startar ut i vänster så gör vi bollen några meter in i Wichinga halvan lägger så bollen åter och Egna halvan. Och så där Barstall som är på bollen och så åter till tight och i Malmö. Det räknar här i en Göte men det är också mist i Erva så det är inte så just här i det men är inte när vi vinter till allt inte så
så gör vi där i bollen färdas naturliga. Och så är det Viking att en lång sändning fram av vänstra vång till Sölva Vattnamar. Och han räcker vid bollen och släpper in i Brasteinvin och sänder han så över om men Åman fyra och Anchen röcker efter här som bollen och han för ut här till målspark till Happe. Ja, det är ju 4 tester som börjar nu klockan 3 där och vi får följa vi hur se gånger här och vi då så inte om några mål i några understäm men här är så ett mål kommer och till Happe som för ju alla på det Trent Jensen han räcker alla vägen fram och i vänster sida och lägger så bollen in 4 och här kommer så Viking i mitten och bollen stackar ut av backlinjerna och här blir hotna spark till Happe. Ja, nummer 2 till Happe och den förra hotna spark är inte så med sida att den är 4 och ta kom Barstaljen en rymliga goda stöv vi tatt vi attare stång men vi är pressar han inte för rakt mål. Och här kommer hotna spark från Adrian väl in 4 och skalla bollen Viking kan skalla han helt om han har mina. Och så gärna över bollen lagt det åter till Taito i Malnon som är kommit ut ur Brasteinon spelar han så ut högre med in till Jekvan Roa. Jekvan Roa var ute i sylen och fick några gåra från Venjaranon så han över se att kvarsen lyckas ska rättast och så räknar Adrian Johape att spela bollen fram i mitten så ju back och backet la jag kan det inte vara nu så här ser uppställningen men mitten tar inte stå utan nästa stammen där det går inte. Och manspark till Viking. Ja, och då är så mynden här som det är så att hoppläggaren tar lägga trust framaliga av vattlarna så att vi ska lägga några nötter att ska man sparka eller sända en länka sändning alltså där. Och det hävdar vi så läs för att kör man 8 så lyckas som 30 man lyckas som har sänt till sin för sin 80 men det gör hoppar inte ännu kurser ja det jag fällt neck för något att det till att kunna välja sig stövna hem. Happen spelar väl fram efter högre med igen och jag kan Rowe här ränner att släppa långt eller bojar här han härjar ända ner Kaskavall där är hot något kan helt fram i hotten och så han kastar och kottla allt igen. Nej, inte värre så än att bollen blir dömt till Happe inkast eller vad det var. Ja, men det är det som är urslut att Happe vinner inkast så framåt det är att det är och här sitter högra bak helt fram i jag bara fortsätter pressa ner för nöjda och vinner så linan att inkast ska framåt vart den stävt inslopp i åtarna kanske att flytta bort fram och min och så och som ska ta det härifrån. Ja, Achan går Achan med åter farner här och i förra halvlek 1-0 till Happe och i Göte mot Viking mål Jordi Adrian Justin och sen i 11 minuter vid Beinleis frispark. Och vi skiljer län att det är inte fler mål kommer än och i 4 eller i 3 minuter som börjar ja. Allt 6 du ska alla börja fisk kvart i 5. Ja, nettopp. Hinner skulle så börja nu klockan tror vi färdig väl nästa fratta och till han om inte så länge tog. Och så ränner Happe att få alla beläte snacka som bryter jacken högre med igen och väntar så och häver fram vid spotten Chasar spelar stått atträtter till Jekman Roa. Och så sätter han färda alla är fram vi här med bollen stöcker ut av vattnon och han över själv vid syster Ånon så det blir en kast Viking. Salve Vattnamar och bollen. Spelar stått till Hein Hansen. Vi är till Gunnar Vattnamar. Fyra minan vid bollen. Räker fram till vattnon vid någon. Och så sänder han bollen fram i Brostein till Happe. Och här är Salve. Här var en Michelin kan skulle vara inne. Han slapp. Fick bara inte bollen visser. Annars är han vill läsa det. Så här manglar lite ju i att Viking kanske fick en väldigt målmöjlighet. Ja, kanske snacka om man 35 cm långt frammar till Lucas Högrabanja själv. Han måste stretcha Lucas som åter ut och färdig stiga vissar. Annars så utlat hemmis kunde vi orda men han är inte bänt att han vill för kunna. Och fick han namnt han så han inte så kommer han till en väldigt mål. Ja, och här är inkast och sen till Viking. Och det är högre med igen. Han är 5 meter kanske från millinjen. Och jag hade Gunnar Vattnamar som tar inkastet atträtter till Atla Gregersen. Och Atla lite så bollen i och har i halvorna. Egen hand Andreas Lava vi hade någon har vi nu kommit till den. Bollen ändrar milen nu och det är Hans Jörgen Jordos tja Viking. Flyter sig sen ut i högra sida. Häver fram vid bollen och ska spela en fraser men färran inte fraser färran åter leder Atla bollen Atla bojare till nästa man så kommer Habjarner förra stäv i bollen bygga upp på Eknar i halve Trönder Jensen räker vi bollen och Eknar i halve och i mitten modläggare center så bollen fram efter och så ända bollen bärs och så för Adrian stäv och bollen släpper in i bröstet och bollen räker vi bollen snyter en man och så vidare och så är det stank av och skjuter tar Björk och striken i och så
Nästa med Stanko för botten åter. Nu alltid Viking kan väl mannar in i Brostein och stora målmöjligheter till Habia. Misstag av Viking Habia här ju att sända väl i fyra. Och bollen spaltar väl i fyra. Han ändrar att tvärstången är att en drama att öle trusch som Viking kan runt i möjliga är flatcha loft i här är men här var Louis. Ja, men Arne alltså här är ju misstag här att Carvalho för bollen och Patche och Adam försöker söka av det här strömmen när bollen kommer in fyra att det här och så handlar stående inte ring men en gång det fick han in men i allt akkurat det här stående här nog linje var en flatcha loft men stående så var framan undan. Då kommer att en öle gå stöver kunde haft runt själv mot mål så jag det här in i 16 man kunde det kan skott i här rymna kom vinkel att patron så lägger han här och så är det varje spelare väl som bjärkar. Ja. Moreno kommer fyra skotten och Stankov ja. Ja, öliga går stöv här och kanske vill jag ha den väl mina vi rötterna att det här skulle det kanske ha lagt shot och att den kunde kanske vara den första som skeit. Jag hade varit stor att han kom den öliga går stöv väl så att spela bollen lyckas ut från att han var verkligen en stöv här han kunde skora så nästa mål just det. Ja, 22 minuter farner alltså förre halvleker är halvligen. Och här är framvis 1-0 till HP mot Viking. Jag hade tid i att man skulle föra att låta döpe ärastanne hos liker färst och hin och distan om så är han mål kommer om lugga som kvart händer kan veta vänter och så vidare men här är som sagt om bara enda mål här till kommer. Och det var lugga vi fick 1-3 nu i Janne och kvart är inkast är till HP högre med igen där kan vi ska så HP halvene. Och annars är det ju eisen sørste like-dever i Premier League, så det kan være vidt fratta akkurst hene, om det kan nevne verst er at fratta hene. Ja. HP hever balten av Eknar i halvveien. Sådan Sölve Vattnamar. Sänder bollen framåt till Andreas Lava. Fram av vänstra vank. Janos väl in fyra. Magnus Eilsson. Jakob Kjell och inkast till HP. Ja, vi frattar nu ur Klaxvik att här är 0-0. Här är inkast till Hapen. Amine framåt till Jakob Kjell halvtid. I hotna töken vi Vichinkar. Bollen är ute och Vichinkar är inkastet. Och tackar det åter till mannen. Så är det Hans Jakobsen. Månte missbolten men fick spalten från sig. Och till Eisen 0-0 Archon skiljer vi nu mellan AP och Ebeström. Här blir inkast till Hapen. Stankov. Och Jagman Rowe höger med. Gott plats här. Viking kan få han. Sölve Vattnamar. Adrian Kaskaval. Sölve. Ja, från så jag sån startväg det är att har en röna lägga truste fram alla världen så där får inte fri att spela bollen lyckas med sin fram och få inte ordentliga känslan av att där har checkos nere. Och vi kunde kanske inte också att när har bekymmer 8 så har det inte ordentligt att vet. Det har inte haft kraft nog till att lyckas med sätta sig lyckas med ordentligt i distan och styra det hela och flytta. Och så spelar sig inte långt fram av vi så att det är att toina har vi tre mån röna lägga trusta på vägen så där inte få att han ordar fri men nu blir så placerar min men på ja. Vi också är i mån till så att det vi söka Viking spela ta alltid att ska spela ut av världen där var gott särskilt för alla hjälte ordla gott men där har vi inte ordla finns fäder att rätta ändan än. Jag hade ju skulle lämna till ett mål kom ju i Sorvai. Ja.
Ja, ta. Jag hade det var Soringan skorre, men tack mig skjut i effektkör där vi. Ja, han snackar med brottspark, det vill höra. Ja. Man är pura förvirrad när man snackar själv över skallors. Vi jag ströj med utdrag på alltid sen. Ja, så en stänger där bollen fram till Laval, Mr. Main. Hein han ser björn skott i nätet. Och så var mål här. Vi checkar det var jauna till 1-1 och det var målskytten etla Sigurs målskytten och i Klaxvik Hein Hansen som genom får in någon skott sätter bara bollen efter gör täckst ut vi är stancherna 1-1. Ja. Nu i 26 minuter i spalter. Ja, men det är supermål för Hein här. Alltså det är själva som ligger ute i ska sända ut i vänster så häver väl möjligheten att göra något annat, men ser det gå lossna här Hein är ständer så jag fisklar vall och så leder bollen färd här. Nej, Laval ligger där och så innan så ja. Ölla laser. Ja, pura laser väntar då och tar innan så ja och rymliga hörreisen själv filter lite. Laval lägger en skott från och anker ger ett land som om har bara vidare kanske skör för det bollen det är så väl det men leder bollen bara färra. Men öliga laser här och hade det faktiskt ett öliga gott mål att det ser skjuta så öliga däck men kraften och innerskyne och placeringen innerskyne ja öliga var skott så där finns ju två fin mål så ett frispark och ett så ska man se öppna spel här. Ja, så då har vi att som är i alla pen Stankov, Mr. Mayen och Magnus lite bollen in 4 och här är det Kaskavall vi har någon så det gick man Rowan till Stankov. Han är ju så bollen här 8-4 Salvi att han har någon stänker han till Adrian Justinsen så kommer Salvi Salve vattna mer utan där. Vi är det till Laval vi är det till Kvann till Salvaja och så långt efter till Moreno till Atle högre med. Räcker fram efter vid bollen. Inte så långt kort nu och så sänder han bollen in till Hegen Hansen. Ja, här är alltså Farner 28 minuter och i Göte här är 1-1 mellan Wojcik och HB. Wojcik har bollen till Atle till Laval och så Hans Jörgen alltid högre med. Och Wojcik kan spela bollen åter fram syna mitten mest av Eknar i halven och Kaskavall sänder så bollen över HB i halverna. Är det Barstal Varton Fistronon så är det Hans Jörgen som är nästa så stackar bollen helt fram i bröststegen och HB och Andreas att han har men Malmön är framalega och färran. Och så är det Barstal åter till Taito i Malnon. Och vänstermegen till Lasse Andersen. Ett gör till Stankov. Teker han ner här i mine. Lägger han till trust. Väntar väl över bollen. Prickar han vidare till Adrian. Nej, han heter Dan och Söyle. Och så är det Barstal. Högre med till Jekman Roa. Innan till Brynjar ska sända han fram efter högre med igen. Men Wojcik kan få fästra honom. Och hävan här och Eknar i halve finna väl en annan näsne. Andreas Lava. Släpper i mitten här. Och så Hannes Jakobsen så ända bollen så Trönd igen sig. Och vad gör Trönter? Efter gör fram efter nej. Skive sending. Wojcik kan få han. Hans Jörgen fick han. Så är det Salve Vattnamar. Och så är frispark till Wojcik. Hur öjliga mycket det? Det blir öja akkurat i lötningen till Luka Villios skulle täntra så. Ja. Men jag alltid annars omsynna till att spela fotboll. Det är alltid att det ser ut att vara finare. Och så det finns ju världens bästa spel och allt detta försäljare men intensiteten är där stadigväck och så vidare. Två gånger mål måste Ja, fin mål. Ja och så har det en risa chans till HP att ta förra vid det ena. Men ja, det är som att det är nog så jämnt blir ja. Det är inte så att stor mål har en kanske så hade man ju en känsla av. Hade gått checkat ja, men så knappt bom att fint mål. Ja, spalter är 30 minuter, halva timme färden. 1-1 här i Göte. Och bollen är och har i halvene. Hans Jakobsen Javoicin går hebrand ut i vänster så in framåt till Andreas Lav Olsen. Och Andreas lägger bollen in efter men har Björn får han och till Stankov. Stankov sänder bollen framåt till Jakman Kjell Notse. Väl inom och kvar där Adrian men här kommer akkurat Kaskavall och förlagt foten under bollen och åter till mannen Elias. Centrum av Manamina. Och här är det så Trönder Jensen styr han vi hade någon till Magnus Lassa åter till Magnus Westermein. Kommer fram av mina vid bollen. Och lägger han stått ut i borren innan efter åter. Vi kan om man kommer mittlen så detta anker 2 detta anker för helt spel helt fram HB och i alloppe Stankov av vänstra vänster ska sända han in 4 och en bollen kommer ju linea fram här är med över 4 någon så stannar här och toas med bollen här ut i syne Wojcik kan är om att få han men så haltar jag att Brynjar ett la anker utgör frispark och frispark är till Wojcik
högre main och Wichinka halvene. Ja, det som vi skilte alene til at ett mål var kommet i Sørvaje, her Soringarna har lagt seg 8 vid Brosparche mot 07 Vester. Ja, så må man si at det er en gåere gångtløt, ja, det er jo vært derfor vi gøte og en janleik og spiller seg i semifinalen, så det ser ut til at det er klart, finnes armene nere at han har søvlig siren her i gøte, hva det høsttegn, hva det var. Og det er at han er trobladjen, avbjørnsen til Selino som kanskje det kommer ut en av sån helt god just när man lyckas glömma. Ja, så det var ju kan man kommer ut lite botten vi lite in i Brosstein och happy men har Björn Havan. Man med 2-3 nu till Magnus, räcker fram till Mr. Main och så skjuter han bort närmaste man och så stackar bollen om man har en buss utanför vattlen och så inkast lappe. Inkast i TJ. Magnus hämtar bollen fram till Jakob Schell. Färg stämmer alla bollen stack upp en motläggare till Sölv Vattnamär. Han tackar för den och för i härna fram till Vattnon och lägger så bollen åter till Adrian Kaskaval, en lång sändning tvärtom Vattlen till Hans Jörgen eller kvarter som är ute till Gunnar Vattnamär i Charlie kvarter. Och nej, Hans Jörgen är här så tar man Gunnar. Han är över ivrig. Ja. Det blev via för han skriver att han på. Nej, det var inte Hans Jörgen. Nej, Atle var ligger Atle ligger som Sindre attar en Gunnar här i höger så ja. Och Hans Jörgen alltså hans har arbetat central. Ja, det de kallar för sexan. Och så är det Salve som Roma släpper Jöknon här vänster med släpper in i bröstet och bollen väl in fyra och bollen det läser och så en tackling och så där nästa och så bara Malmö och så här oj utan chanser. Här var det Wichinkan öla nervi. Flera färger alltså. Ett fem för och där skulle faktiskt skora självfälligt och säga att han ska Gunnar som här skjuter mitt och att tajtas för nära men väldigt möjliga det Wichinkan. Ja, och att den får in bollen in för det. Han vill skalla över upp i loft och han kommer ner i måltegn och Lasse Andersen tar några chanser. Han pumpar han i Brianna här och nu känns det där 8 i Elring här in här och så Jim Scott är Gunnar här då. Blockerar fest och så skulle jag kanske men Malmö bjärkar här ja. Och så han ska isen ha en avsänkt ut för det här men att det var en väldigt stor möjlighet till Wojcik och skulle kanske stay 2-2 nu efter det. Så jag att här en transfer kommer ju Jackson säger här vänster med igen. Bäj tar mål kom och nu Salvi han slapp regulärt laser här och ta vad tajma. Och så kommer det att sparka nog så lockt och när nästa stånk, eller första stånk och Wojcik ja och så för har Björn stå botten och så över har Björn Hilton och det var kort. Det var gott kort till var det här igen. Hej ja. För jag stäcka spelarna. Ja, det har Björn det kunde komma en öl och goa stövjes för när vi om man slapp fram vi här. Samman sjön inte har skärm men det blev lyckas man lyckas att stöva om man slapp ska man köra fram vi här i häs för där. Och hade domaren är och det rätta isen jag inte några farliga frispark men att du stäcker en öl och goa stöv till Målselin så hade det ska kosta akors. Och det gör det. Ja. 4-3 minuter färden och i förra halvlek här i Göten där räknar men annars är det gå fotbollslugande. Jag lyder låt som inte tar när spel någon men till mist och vått och så där ofta är det förjon. Och här är 1-1 mellan spelarna. Det går jämnt då hade vi kunnat se en inte så galant dyster alltid. Det händer att Lotin akkurst bäj linje så chat. Och bäj linje har haft målmöjligheter. Och ta centralisnje och gör någon. Och till Wojciech som är inkast vänster med Adrian Kaskaval tar det fram till sidlinjen till Andreas Lav Olsen lunchar vi hatt någon och så för en halvjär ett ordentligt vampakast från till Trenter för Hansen som kommer och Harley Ontran och frispark. Frispark till Happe. Parstal Vartom. Skall ta det för spark också. Han tar det åter till Tight Jesson. Och här kommer utspark från honom. Och Wojcik är Haxter får fätra bollen. Salve Hevran stått till Gunnar Vattnamar alltid. Och så fram efter höger med till Laval och här är så Lasse Andersen alltid i snö.
Och han får lagt bollen att till Taito i mål. Taito blir lagt runt till trust och räcker till bollen ytterligare att han ska spela sig av igen och sänder till bollen ut av vattnet till inkast till Viking. Det är kanske Viking som har vunnit sig ett ivetak-spel nu. Ja, det är sant det framvis inte den stora månaden men akkurat den känslan som jag säger att vi ganska förra part var att Habern var lite inte bättre men nu är tankänslan flott till Viking att här är det lösen mer boll och det är sån listan stor halvstor månader men nu hittar vi mer ett lockare vinst än vi har gjort framåt någonting. Ja, nettopp, ja. Och här är så inkast till HP nu som Magnus Eilsson ska tacka. Och där blir det tidsen till Trent Jensen alltid som sänder han om han mina. Så färdas bollen hötta av hötta. Brynjar framåt till Jekman Kjell för svätra bollen. Bollen stackar så ut av vattnet om vi sen då Moreno som bär av bollen och inkast till HP höger med. Och åter till Barstal. Och Barstal sänder så bollen högt och beloft ut av vattnet. Inte såna fotbollsspel nu som vi såg i början vi alltid. Det går inte att ha alltid tar hade mera spel att göra nu och nu så gör vi minne där kanske i kraft vi har Viking över Lucas som bänk på och melda sin desten i större mål. Och här är så inkast till Happe. Några meter upp i Viking halvan till så teachen. Och Stankov ströjes ut i söjne. Han visar go tjänster för att spalt bollen från sig men allt långa nyttet och Viking kan stanna här som bollen ändar och bygga upp alla på äknar i halvan nu. Moreno, Kaskaval. Fram Amina och långt fram med Barstal ju har på färran. Inte så beina skäntingar i lötne. Och här är Trent Jensen ju har på under truste för spaltbollen framåt av vattnet. Här räknar så Adrian och Jekman Schela för ettron men Kaskaval är han som är huvudbollen för helt om han i hotne. Ska spela han från sig till Hans Jakobsen och Viking kan spela sig väl bort ur det sig här trångstövene finna ekvaliga välkon annan eknar i halva och helt fram av vattnen eller helt om Amina skulle säga så får ha Björn Fetra bollen. Magnus Eilsson färran. För fram till vänster main och så lägger Atle sig ner och tacklar och stäcker bollen och häver inkast till HP. Ja, akkurat där vi såg Jan vi att vi ska klara att spela sig ur trusten där. Det finns vi där gör då ettnas särskilt väl och det är det bästa medicin kan man säga. Ja, och så så en lång eller hösändning från Trent helt fram i måltagen så vi kan gå och han kava i nier och han var så mycket beinrätten att han kom snips ner för tvärstandsnes och han tog onke ordra för Malmören och neva i bara bollen att rom så här blir hotna spark till HP. Ja, det är det ena så att det kommer en boll som en boll som vånar bara och händer det och Pura inte trust men Malmö ska göra det där. Vi ska vart varmt tror jag skulle lova ju på tidigare men det är inte och så gör det ena så rätt jag för. Magnus Eilsson ska ta hotna spark. Där kommer väl in 4 och bollen blir skallad upp i loft och inte ur brossteinen än. Innan ur brossteinen Lasse sänder bollen ut till Magnus. Magnus in 4 åter till attare stång Kaldje. Viking kan höra under bollen. Han är framvis lyckas in i brossteinen. Östländer färran och så har det snack om att skjuter bollen ända till Magnus Eilsson in åter i måltagen. Ja, här öl ströjer in i brossteinen och nu kommer bollen ut ur brossteinen och ut av vattnet och nytt inkast till HP. Ja, men akkurat såna stövet men det ger det är gott underhåll att stövnar vara ska man köra spänt här inne och runt om ska man köra måltagen här. Ja, det är nu är mål också sån. Ja. Ja, körs väl. Och här ränner Happe så framvis. Stankov. Bollen är ute så det blir målspark till Viking. Ja, Soringen tar kvar bara så där 2-0 nu. Och men det som vi också vi Nolche Westlin så det är det att det här var HD som stövar ner alltså och är huxar bara att han tankan att få där inte jag vill lugga sig fullt det så så ser det vanligt ut alltså. Ja, det var en vanlig uppgåva tycker vi. Och där spalte de snudge distr Arne Hentan och HD där boar Scholtan för goal. Salve Vatnamar. Högre med till Gunnar. Laval blev sittande av vattnon. Spel helt fram. Gunnar. Så Hans Jörgen. Högre med. Laval har fått natter. Hein Hansen. Så Atle Gregersen. Ja, här är 4 minuter Farner. Och här är framvis 1-1. Men nu fick Viking hotnanspark.
Hotnarspark till Viking och Janne vart av Happes med Hotnarspark så Adesina Laval tycktes det var finns snutt och jag vet inte hur stövan i borren honom. Nej, hade varit en uppspel där var vi framme tror var en legend finns sparket lag och mjötna ser det ut till. Men han har fått natt där. Han har ju sett sig åter men det ser ut att vara värgen så innan han. Nej, men vi kvart är det så som du kan gänka renna där och onkel som snutt out där Lucas som svart inte för natten det. Det kommer Hotnarspark väl in 4 har Björn skalla bollen ut ur Brosteinon och Salve ligger på lur här på ut ur Brostein men har Björn tidigt att få räcker bollen och väl så vi kan få en Örnsen i åter. Halda trust det här. Och så är det Gunnar Vattnamar och framåt till Brostein Jape och här Lava han lägger sig här ser det gott Andreas Lava tog han Lucas som 9 och så lejer han sig Alina och fluktar igen att Roms frålukt Ayman Sauri kunde vi säga men han rakt så smalen. Nej men det var får inte alltså bollen kommer i alltid Gunnar spelar i 4 och han lyckas häva Richard till mål och för Lucas som väntar och center skottas där är så det sin omöver men en fin which runt. Ja. Och så är det utspel från målmannen Chavishinche och bollen kommer över Happy halvorna och här är det så Jakob Rose som är för högt under bollen och bollen för sig ut av vattnet och tar inkast till Viking Winstermeyen när mästrar in i Happy halvorna. Adrian Kaskaval ska ta inkastet. Och han tar kommer fram efter vid linjerna. Lava högt under bollen större än är framåt Brostein Jape är det Lasse. Och han nickar han bant för fötterna av Hans Jakobsen så kör bollen in mot Brostein och så är det Lava åter så skjuter han med räcka bollen ytla och han får nog ut inkast vant igen. Visst inte snär Viking grund där nej han är han alla är verkar stående för men hade det är ganska att ligga ganska lösen till Lava till en eller ett annat där men in ta förra runden så någon bant om från alla till fin runt och hända här är så det är också bara man kör vi 8 skya foten och väntar som man gör så är det bara som man säger I'm all just det är längt till syna där. Atle Gregersen sätter bollen fram med Brostein jobb och här flatch upp tar vi Laval tar bollen i Happy Brostein alltså Rengstöva. Ja, men så ut Laval är att synte shelter i löten att han gänger runt och gänger inte som att vanliga människor han gänger runt liksom haltar sig. Okej, ja. Men det där att det nu det är stort till hålla nu får den här att det så att det händer han för in i när det är mot Lasse eller vad det är. Ja. Och farväl skumpen nu vi mjötnen så rullande. Inte det runt jag inte näga då i röra. Men det har också att det nu är så tatt till hålla och vis man han kan klara att hålla så kan man pjösa på en Edlich ju verlagan och alla else Georgievich som sitter bunchen är väl han spelar ska in så får han tydligt som till hit loop va. Ja, och här är Viking kan ju alla på och till är Sentik in mot Brostein Jape. Här ständer Brynjar mot mot bollen så det kan Roe. Nu kan halva vägen om man har en motläggare och så är det här högre med till något snägg närtest nu och inte ta flotande spel som vi kanske större mån så det första 20 minuterna. Morris Ross han vipar över till utanför vattnet och ropar och skältar och så är det domaren och så är det spelaren som får sitt från honom. Han är uppe i reja fälten men det ständer gå honom Lucas som väl som att runt till de chivas då. Ja, men helt avgörst du att inte tog att nu är så bra framan för under ska man nu Jotland och nu spelskipan och Tamaros och så kvar det annars som vi hållt vi sort. Det har mamma fått och annars lärde det väl att här vi skall spela och så läs att den första träningen men Trubelagen och Albion Jovic är väl han att där här var och i motelspel så att det skora för fram alla och så mot där stora målmöjligheter som där har haft och det här Lucas som skräcker in också med klämmar om. Ja, här är en halv minut efter det vanligare like-time och i Göte här är 8-1 och jag vet inte vad det är möjligt att lägga tre att man ska vara det stora. Inkast är till Viking. Gunnar Vattnamar ska ta inkastet högre med igen. Fram efter vid sylinjen. Brynjar så happy hatt under bollen. Jakob Schell så igen så för bollen upp på loft och kommer ner av Viking och halvorna och har Björn för stäven någon först efter och så är det Neckver strujas till det sen utanför Brostein mot bollen och så är det Stankov. Han snyter en motlagare ut i syn ner. Och det blir något trångt. Han släpper sig av i bollen, häver han framvis i roa snyt en av trät. Så är det Brynjar som färran och man har med in till Lassa. Så sänder han bollen fram i Brostein, Chavishingon och tar expedera bollen om man åter igen bollen vid skotten och så kommer Lassi upp på richen en motlagare så tar vi frispark till Viking. Nu sa jag inte om Skelte har varit uppe men tojen går sig färren. Så tar vi här vi om tar har lagt en eller två minuter eller vad tar har lagt tre. Jag sa att det inte.
Nej, men det var inte Negla Vall, det var en liten löta att han lyckas som det är ja. Ja, nej, det kan inte vara det här står i GDI minuter. Kanske kom tankar om några annan steg. Och därför är det en minuter nu som är färden utom tar 45 minuter. Och bollen är då Witching och halvan. Har Björn får fram till Jackman Shell så ut till Adrian. Han räcker in efter bollen. Spelar vidare till Kvann. Ja, så spelar där smått spel utanför Brostein och Witching och så kan se domaren. Frispark till Happe och ja, det är en rymlig stöv alltså. Inte så när men nej. helt inte så långt väck. Nej, men mer mittfältare. Ja. Och man måste inte mer än inte för att Rönners ända för rätt. Han utnyttjar 100% här till alltså. Ja. Tablestone. Shot bara det är det är det sista som händer, va? Ja, jag husar att någon snackar med sig det från Brostein och en tjej kanske. Nej, då släcker med dem. Lugga mig inte det är sen det långt från Brostein ända Bergane tar han skora i. Men inte långt så är det att vi en rymmarskott så. Ja, men han rönda och så har man sån sort teknik där man här man rönnar för bollen att knäcka och det är för att pröva så. Harst på muren och så duckar han, va? Sista skott i förra läget. Adrian Stinsen för bollen. Han lankar den. Oj, det är ett fantastiskt skott. Alltså det är helt otroligt. Ja, man hade varit väldigt skott. Läckt ut i isen. Sista skott i förra läget. Adrian Stinsen. Ja men Johannes, det är som lastlig bruk för en sån som kan bara plocka den ner upp i sammankomsterna. Är fantastiskt skott. Helt otroligt. Helt ja, men vad det är. Det är längt ut och kör vill lite och upp i luften och så dyker den där mot ändarna. Det är en sån speciell teknik så som man arbetar via och att den är väl en av timern som ständer ut i bergen och att den har vändning och vänner så här stövnar här. Ja. Helt otroligt gott skott där. Jag vet inte vad jag ska säga om det förra halvleken. Helt att det var hampligt spel för men I hade det första 25 minuter hur det var ganska mera kamper än spel eller jag vet inte. Det kanske jämnt och det är spänning att ta in. Ja, och det var knockout som ska gå en stövon isen. Det var en pura alltså samman om till Jaundis det helt har börjat ganska börja sen det 8 det blev en stormont det blev långt och så helt jag vi ska lägga den kommer lucka som mer fyra och ja och sen det mer att här kanske här och det som häver varit ta ha på för 1-0 det var där en risa möjlighet till 2-0 och ta stövan är bliven 1-1 ta här var Vikingar en risa möjlighet till 2-1 vi kunde vattna mer så att det också vägen är helt det en Finn det är kanske fotbollsspel i chans är inte alltid så eller gott här kan man inte bättre men det gör man ju alltid ja men allt annat är okej ja alltså intensiteten och allt det som vi ofta nämner att det är en matra att få ska man säga gott underhåll på att det är att män är hoa och för harselverksgeist ja men man sitter alltid i följer att som själva fänga nu att säga att det går alltid också med fotbollsspelare vara sin bättre och det också ganska särskilt om tärst över här spelare kanske inte är inte särskilt trust att man klarar varva ska vi säga botten av linjen och inte minna lei panika alltså man är mer kölen tar man häver botten ska vi säga varvast ja. Ja, vi stäcker här för att sätta Sorat nu och så för Torbjörn att ringa runt och få en dagföring av stövn i hinodisten som börjar klockan 3. Och här är bara att se att här är 3 mål är kommen och uteliga har Pierre 8-2-1 och tar tåga lastarna och Örnsen nu i Ivetöjene. Och vi kan se att Habi har kanske inte skapt så jävla nekvar stora målmöjligheter näkrar, men det som tar finns mål vi det är en spelare vid X-Factor som heter Adrian Justinsen som doer att skjuta frispark som far varannar och han har haft 2 helt exemplariska skott i distan här till och tog Happy 8-2-1 och det är hans som skottet bäj målne vi beinleis frispark. Ja, och det är väl sövan för oss. Tack vare sövan alltså. Annars var det Hein Hansen som jaunade till 1-1 vi en god längdskott i snett gör. God teknisk längdskott vill vi säga. Till här halvleker i Göte har Björn 8-2-1 mot Vikinge och vill att mentna köra av strömmen och färda att sätta Sovert Lahanar och vara åter ta i spelarna komma väl till natten. Körs väl Torbjörn.
Ja, vi börjar nu, Karin. Ja, så är det vid atter i Göte, och här är distren akkurat blåster i gångt. Och här är som sagt 2-1 till HP, och sätten håller akkurat börjar. Och här blev inkast till HP vänster med och till jag hade det Magnus som täger det. Och vi kan få först syfte för botten så det jag kan Kjell att till Magnus släpper fram vid det första prickas botten från sig. Trönter sänder så bollen i rum. Och här är det Jakvan Robert Davidsen. Ut höger med igen. Ja, tack för det. Så är vi atter i Jakvan här i utvartnon och distren är akkurat börjar 1 minut till färden här i sätten hålla och till HP som hever bollen ut till Lasse Andersen, en lång sändning fram till vänster med att Gregersen för rätt bollen. Och han lägger han fra sig att till målmannen. Han är runt truste, släpper sig av bollen. Och bollen kommer ner här Amine. Salve Vattamar. Och center så Hannes Jakobsen nästa. Han är bollen ut i barnon för Amina vinner nu. Räcker fram efter vid bollen. Center en hoa sändning fram med Brostein så HP och Angel Racker ett från det första syftet. Och så är det Magnus Eilsson och en Witchen kanon. Jag vet inte det var Gunnar det lag vad det var. Där glöja och i tog att där få bollen på och Wichingren sa ut att få ett center ilt och här blev inkast till Wiching som Atle Gregersen för fram att täcka. Ja, och det var Atle som för att täcka, också framalea och HP halven i höger med igen. Wichinger har en folk in i under HP Malnon, men inte alla spelarna, men flera. Så för det här inkast jag kommer. Och Anchen färande första syfte, och så är det Lasse Andersen, och så är det nästa med har Björn få han så otur att Brosteinon. Och så kommer Stankov under Hans-Jörgen Juros och han tar frispark till Wiching några meter in i HP halvene mitt 4. Att klarar vi frisparken. Och här kommer det. Det gör framme Brostein, men Anchen renner lyckas med ett botten. Ja, men jag hade inte att tanken är att gå för att lära, men jag hade att Lava är faktiskt i en rengstöv så han får inte göra det först för ettras bollen då så flyttar då Lava för att vinka linjen att det där. Så är det bara spårning om att Lava Maira ska man säga klarar på att han hygger ett kvar är linjen kvar är rättast med att ha och så gör han sig klart att det. Brynjar spelar bollen ut till Jakob Roa och så där Adrian. Så strujas där bollen när Amina, jag kan rova för stävinon, spelar stått till Stankov och han spelar så bollen från sig till Adrian, en lång sändning för honom i rum, siktar efter Danny Söyle, men här är det två Wichinger åt honom och tar få lagt bollen åter till Elias och i Malnon. Spelar stått till Atla Gregersen, bant utanför Brostein. Och spelar så på tvärs till Moreno till Cascaval. Och här för Jackman Andreas Kjell Nolsö efter honom. Men Wichingen har vann att i värjene Atli har han högre med igen. Och stått till Hejen åter till Moreno. Spanjolen som spelar mittfyr och i värjene tja Wichingen lägger han vänster med igen. Och Adrian Cascaval en länga sändning framåt till Laval. Och han färger sig rejält hemma allt stövne. Han detter efter den närdesten vid Magnus Utland Barstal det kvarter och bollen över ute och här är inkast till Wichinger. Hannes Jakobsen kommer fram att ta inkasten. Och tema vara en går 20 meter från Hotnan Flatchnon. Här kommer det in i Brostein och Happe och Barstaller Haxter hade under bollen åter till Hannes centran in åter. Har Björn få och Örnsen ut ur Brostein och han är isen ut av Vattlenon och inkast till Wiching. Det verkar som Wiching kan ha lagt det sin och trust ju an ut av första noten när sätten lägger. Ja, det räknar och så någon mål där det är ju att ska sätta för det ena målen. Men det som också är när vi inkast när vi folk hooks med det ofta så jag vi till Hannes och Atla ganska kasta bollen långt in ta inkast ner det tatt på mål kan man säga. Men så köttet kommer vet i luften och bollen blir det center vatten så missar det liksom tätjon och här så manglar ganska en 35 meter och i mål till det normala kan man säga. Nu vet jag man kan säga det normalt att det törst förr men alltså tar det en torr boll där här va så det missar några meter här så inkasten kom inte så överlagt in och är inte så vandra som det annars kunde. Så då har vi som ränner bitch upp här bollen gängande mitten spelarna Chaser och nu är det vänster med Magnus väl stått till Stankov
Hever en likare at han fyrir seg, reker sin til frånon, hever framvis bolten kjassar, etter gjør og skaka atretter til Barstal Barton. Vi er i høyre meien til Jakman Rauer, her kommer det Vikinger i midtelen, og bolten støkker så lengt iver og happ i halvena, og så blir det rund i 18 år i bolten, og bolten blir lagt inn til Malmannen til Happe, og han spelar center varje spel, hovast en flickvande Vikinger kommer her, lukka som renner få færa bolten, men pura roliga spelaren som bolten frass her. Så har Bjarne broderar sig framåt i vattnen. Fått fyrra högre meien. Adrian Reiner, och här är en annan Adrian alltid till Kaskavall, och han färd hemma åt botten och lägger han efter till Malmannen. Så kommer bollen om Malmannen på mina. Och här är Brynjar den första, färd hötte under bollen, och ändrar sig Lasse Andersen. Så lyssnar bollen fram efter till Jakman Kjell, men tar ger Anchovian i vatchen till över Rängstova. Bollen är färd på Atlar, och Vikingarna byggas upp på ägnar i halve. Går 5 minuter fram ner i sätten halvlek. Och här är framvis samma stöva till 2-1 till HP mot Vikingon. Atle Gregersen har bollen. Spelar in efter till Moreno. Vi är till Kaskavall. Och han narskas med in över bollen och lägger han långt ut i söjna till Hans Jakobsen för så bollen åter. Och om han åter till Moreno och han sänder sig ut i högre söjen till Gunnar Vattnamar. Åter till Atlan Gregersen. Åter till Gunnar. Högre med igen, blir allopen, räcker in efter botten och spelar så fra sig till Moreno. Moreno är startare inte utanför halvmannen utanför Egnan Brostheim. Och så är det Kaskavall åter i Verom, och så är det Atle. Och Atle sänder så botten gör framåt till Sölva Vattnamar, till Hegen Hansen. Och Hegen framåt till Laval. Laval blir så pressad över. Har Björn på fätra botten. Jakman Kjell till Trönter Jensen, har missat tämmer alltid botten när Michelin tar mellan halvtid. Och så är det Atle Vikinger. Moreno. Staderna kan miska så äknar i halve. Stått till Atla. Atle till Moreno. Och vi är minströmen till Adrian Kaskavall. Och så i Vromater. Atle Färran. Och han räker sig inte vid botten. Narskast linjerna. Stäckas av. Driver sig inte in efter. Hans-Jörgen Djuros. Hever botten in i ekonomikrinchen. Vinströmen till Kaskavall. Och så littar av bollen över och happ i halvorna. Här kommer Barstal ut och söjna. Och bollen stöcker så om man det till Stankov. Och han sätter fyra fram efter högre mejen vid bollen. Stäcker så ut vid söjlinjerna. Och spelar så i mitten tvär motläggare. Jakman Rowe kom fram vid. Och ska så spela bollen in i Brostein. Och han stöcker så i mitten. Sen till bildar i fram. Och bollen ändrar så tja Vikinga Malmannen. Ja, så har vi där säger så sista löten så hanterar vi ska lägga en häva bollen för det mesta så in i egen halve. Finna inte ordentliga möjligheter att spela bollen ska man säga fram vi med väl chetne och Iceland Trouble vi har spelat de första tre men som lägger det första trust ja. Jag vill ha Trouble vi att finna att Elrundsna fram efter som kan öppna skiparna jag hoppas ni är väl skipar nu och parvis kanske toja sin lattar till vi ska kanske spela oj så safe kanske det kunde spela shooter för jag får jag ser otryggheten och ska man säga skiparna jag har ja men det har spalt det grundspel där spalt bollen väl så i mitten men kanske det efter just shooter så var möjligt kanske att spela bollen framåt och det tann vi in skulle att hoppas ni Trichers lines där bara spalt på Mivallen och så inar och att det är försäljiga det manglar den går aldrig så den går räddningen framför Bosman. Ja, här kom så en sändning från Atle Gregersen framåt och Brostein Happy man har en finger fätra bollen och så färrar där fram av mina vinnon Trönter Jensen och här stäcker så Atle Gregersen någon och så är Neckver om bollen är Trönter först här vinnon lägger han fra sig vänster in så är det Dan och Söyle som häver han ute i vänster söje. Så för Magnus vi en sån Iver lapp här vänster igen och så spelar han bollen in till Trönter spelar först för Atlaran till Stankov med här Stenter Moreno för lagt bollen fra sig till Atle till Sölva Vattnamar. Och Salve räcker ut i högra sjö och botten, center han så framåt i vattnen, att få Andreas Lava Olsen i en rennig efter botten, Lasse Atanon och tar för helt om han är så inne här och botten är inte dömt ute. Och han får han vissar Andreas Lava in i brösten av botten och så kommer Magnus Salve lägger sig ner, blockerar vid öllon kroppen hon. Och så ändrar botten för foten och det var inte Magnus att det var Danny Söyle som arbetar ekvili harst, renner från en som man ser halvet till en ära. Ja, hos hon har sett akkurat i här så för den här så ger det som man kanske efterlyser bank fram undan när kommer en elvering fram efter vattnet go elvering till Lava som kommer i en this där vi lassa och vinner han kroppsliga och så borde han kanske finna mer till stövne att han kommer in efter av backlinjen här. Men här var så en elvering som ett annat ställe säger som är det inte vandamidel eller kan göra stövna vandamidel men få kanske inte någon neckbostur akkurat dessa stövn här. Så där en god sändning fram till Adrian Justin sen tar bollen ner och Martin drar Brostein här väntar räcker vi bollen så är flyger att han om man ska skjuta så vill han blockera över han får ilt i foten spelar helt fram
Och bollen ändar upp i minen och här är det Andreas Lava Olsen till Hein Hansen och framåt till Adishina Laval. Att Romse till Hein Hansen. Prickar han in i fri. Salve Vattnamar. Centrum som visst med. Hannes Jakobsen. Och så lägger Wichingen av i näkom falche. Hannes Jakobsen renner släpper mitten närmare. Har Björn Letchas i mitten få en krock bollen till sig. Jag kan roa center så Adrian Asteater. Så han har fått en åter. Och här är resten Kaskavall och han fär fäter av bollen till Erda Moreno kanske till Luca han och Shea. Fär fäter och Nekvon. Och så gärna är det Atle och så lite spelare av bollen hinnändan. Jag är inte säker att det händer. Ja, när det händer där där Feria kommer jag en goda stövjer Hannes för träcka in i bollen och så väljer en sån tackling här, rein tackling men i alltid Hannes så är det Lasse som ja. Nej, det är ganska Lasse. Jag han har kommit helt åter. Akkurat, ja, och där kommer när man lägger det en annan halt igen då. Men inte dramatiskt ut i rövra men man kan väl få tar görs eller inte tar görs men för dumt inte är så kan man väl 20 minutter är farner här och i 17 halvlek och i Göte mellan Wiching och Happy här är Anton Mal kommer i 17 halvlek så stövan är framvis som i halvlek 2-1 till Happy. Och Wiching kan ha bollen och ägnar i halvvi. Hein Hansen så sitter han fyra mina vinner nu. Och här kommer så Jackman Schell och Helter innan. Ja. Och domaren ger en goda kort för det. Ja, luknar stöva var i förra halvlek där. Det tar den mycket lägre för att goda kort och stövan är nödvändigt så här att du tar en goda stöv för att det är inte dramatiskt inte näg i röver men du tar möjligheten till att komma och det ska man säga ett gott allop från linjen och så tar vi säkert vi det goda kort. Frispark till Wiching kan några meter, 34 meter. Ja, nu blir det centralt rätt in i och Happy halvan. Atler attacka. Det så vill. Men i halvt domaren ser nu för längt så nej. Ja. Man ska väl prova. Ja. Visst det gör många frispark här om det 2-3 meter eller det. Stan stora mål kanske. Så kör frispark Atle center så bollen diagonalt fram i Brostein och så skalla har Björn bollen ut ur Brostein. Vi kan att skilja mål kommer. Låt så jag kan hentra. En boll kommer högt in i Brostein Jape. Har Björn fått tur att Brostein och så Moreno centrum inåter. Har Björn studan ut ur Brostein Hans Jörgen Juros och så var jag. Ja, målet kommer i klack så låt oss höra kvar hur vi skorar. Så väl in 4 efter det och har Björn på bollen ut ur Brostein. Och vi skiljer till Kaos med Laxi 8 och Klaxvik mot i NSOI. Hein Hansen. Så är det Salve. Släpper i jack någon högra vänster. Och så kommer Lasse ut och ett kvarter en tackling. Botten blir dömt till Hotnarspark också. Ja, så jag det han kommer Salve fair prika för boy och ja, vad spel kanske center på att men frispark är väl läge. Ja. Ja. Det är frispark, ja. Frispark till Wiching och går stöve. Hannes Jakobsen är klar där. Vi kommer där. Väl in 4. Malmar nevan under bollen. Atla Gregersen han skjuter och här läcker en 2 Habjar i mitten. Ja, men Hotlas Park får inte det tror så att det här och Atle lucknande som i klacksug i Wiching scorer seriesmål mot K och jag tar spalt i Atle på tvärs. Ta möjligen inte här så för den här skjutaren och vi blockerat Hotlas Park. Högt in 4 nytt Hotlas Park. Habjar skalla bollen på loft. Nyre Brosteinon. Brospark. Kan du? Nakva. Frispark. Frispark, ja. Ja, här är första minuter farner och Wiching har finche frispark igen går stå bant vi Brosteir matcher kan vi säga Jonas. Bollen stuck under en hand alltid. Efter att Wiching har haft 1 och 2 jag tror och pojkar sig det spår man innanför. Ja, det har varit tepert. Oj, la tepert. Att det så inte tar vi kan man säga. Det trend vi sliter det trender som ut här, tembolten här och så det har på inte. Det kan vi. Skräck. Men Kaskavall player shot väl, vi kvarst det går sker och han räcker bollen väl så kan han sätta den i kassan. Man tror en högra bänk är ganska. Jag tackar mera. Kvarsten är det Salve? Nej, kvar då. Så just kvarsten till mig. Men han ska Kaskavall ständer isen här då. Ja.
Vi får så chans till själv om Brostheim Martin center ut i vänster så igen. Så brukslar domaren. Salve skjuter och Vergaren och för bollen åter lite högt in för det. Vi åter stånk och så är bollen färden ut av backlinjen. Ja, men så att det här så för när det frispark kommer att Moren han lyckas som tar lag upp alla så spårar ner till nästa för så att det här Salve täckte whoops alla upp och så nästa för Wojciech för frispark att man så ska man skjuta flatt och hoppa på där hoppa in över rätt. Ja. Ja, ett kvarter är så färdig. Vi sätter hålla inte halvår tid med efter att spela. Här är inte mal kom i sätter hålla inte. Men här var vi också när vi illa kunde bli när vi Målspark till Happe. Bollen är så i spel i åter Wojciech kan få han och till Andreas Lav Olsen men han släpper inte ordentligt från så innan man här ute i avanchen och bollen ändar 18-4 backlinjen så tar vi målspark till Happe. Så Kai har lagt sig åt i Klaksvik nu mot NSOI och han drar en likla dyster. Två lis som har bruk för Stian och han så tappar det här han har kanske också längt fram till linjen som fram. Ja, jag säger Ronaldskingar har inte rätt här på här 16 Kai Nojana så men i mål 8 tror ju för Kai så är det viktigt att få färdigt ner som stövande i hästisna så kan ha lägga skäggemedel om tallens ända i Janlight här norra. Så att ja, oj spännande dyster men himlen att så om stövan blir om som man säger till ett östligt som det är löten till hela så är det inte så smart ut ja Ronaldskin kan man säga till att som så många sagt så är värda Lucas Ronaldshinkar och Klaksvikinkar som finkel som alla rosnar är en kappen börjar ja och Klaksvikinkar ligger väl rymna var 4 men om Ronaldshinkar tappar det så är det öla lätt väck från Sean 8 och det är väl här där helst vill jag vara. Ja, det är Wojciech halvan av bollen ner och tar spelar sig väl framåt och vattnon för om mina nu så är det Adikina Laval som för han sitter fotla flera ut i vänster så in vid bollen här är en spelare Chonon men så får ha Björn Fäter av bollen och Adrian Hevran högermain spelar stått inne till Trönter prickar bollen fram till Jakvan Schell och han prickar bollen vidare till Stankov till Magnus Eilsson och han är så kommit in av Wojciech halvan spelar som han har mina till Brynjar till Trönt Jensen och han snära sig först höger så till vänster Brynjar åter center alltså till Adrian. Vi går plats om måste vi halva räcker vi bollen. Prickar så fram i Brostein här Stankov ränner spelar bollen från sig helt ut till nästa man till Johan Rowe som kommer fram vi men han är bollen till dem där 18-4 så tar vi det till Målspark till Wojciech. Målspark till Wojciech som Elias Rasmussen Malmaren Schalber täcker. Så det ena distans som börjar tror jag här inte mål kom i NT så är John mellan AP och Ebeström om jag har är det rätt orienterad men alltså 2 mål till Soringar i Vavon och KU har lagt sig åt och i Klaksvik mot NSOI. Så det var ju kan rätt. Andreas Lav Olsen. Var Felter domaren säger till läge han var Felter reglementerad sedan så spelar har Björn bollen ur Värjene fram till Jakvan Schell men vi kan få fätra honom Atli Hevran till han kör kan ska sending Danne Söyle för att stå botten vänster med igen och han släpper in om den första och så kommer den nästa tacklandet till Gunnar Vattnamar och så är det inkast till Happe vänster med igen och till för Magnus attackan till Stankov väntar vi botten center han så från sig till Jakvan Roa höger med Jakvan Roa lite så bollen fram i Brostein Jakvan Schell tar bollen ner in i Brostein och spelar bollen från sig åter till Adrian Justinsen för in i Brostein snöter en spelare och så stackar bollen till Kvan Trond Jensen men bollen blir dömd till frispark till Wojciech på 8-4 Eknan Brostein. Salve tar frisparken till Kaskavall Salve åter och så är det Atle startar kan miska så Eknar i halva lägger han ett gör ut i vänstra bord till Adrian Kaskavall. Räcker vi bollen för mina nu spelar han ut i syna till Hans Jakobsen så lyfter han bollen fram Brostein Johappen och här är Magnus Eilsson han ser att en Wojciech är liksom som 18-4 så han man lägger också ner 4 att få Fätran till att få hemma bollen och spelar han ur vant och öchnon. Wojciech kan ha vunnit bollen åter. Lägger han ut åter i vänster sida. Och här är det Adikina Laval. Central in i Brostein Johapi. Har vi gärna få han. Spelas vi småspel ut ur Brostein. Men Wojciech kan vinna han åter. Lägger han trust åter. Men om man missar bollen ut i synen nu. Och här är män i hatten att om man bollen. Har vi gärna studio att få han nu. Röna sig åter vid småspel. Bollen ändrar som är tillvilt. Tja Trond Jensen. Monteverg och stått sändning. Men centran i om till Magnus. Färran här i synen ska så sända fram efter till
Dan, men Atli hejan först så där Trönter spelar så igen till Brynjar. Och Habjarner kommer över hina halvan av bollen nu och Jagman Rowichen från vi högst med in spelar bollen helt fram till Adrian Justinsen. Atter till Jagman Rowan och han häver Brynjar att han fyrir sig lite honom bollen så är det gör till Stankov färdig stämmer allt honom bollen stöcker från honom Hein Hansen till Laval och han har lagt den ner inte frispark ju tar man då vidare. Frispark till Wojciech. Men det som jag också att det är akkurat som Habjarner kommer lyckas mera vi in i distna att det börjar vi så vid att Wojciech liksom hej bollen för det allra mesta åt att skapa det helt konstövnar och tar manglar så framme så Wojciech men akkurat som Habjarner har lyckats klara fullt sig lutsen långt fram. Men himla att alltså Wojciech kommer att ska satsa och så är spänningen om en George's luktande ska komma in en som kan ta ovanta att det här till har varit inte Josh och den vi har på varje spel i huvud det också helt från främsta man ju till att samman. Så är man nog hänt också som är synder ska man säga ovanligt och där kan George så en gång det chippa fisk. 20 minuter farner här i förra halvlek och här är framvis 2-1 till HP mot Wojciech och det vill säga sättning halvlekar om att vara halvlek nu och till som 11 spelare av Bama Leon framvis och ingen shifting över Jordan. Nej, ingen till en och Wojciech kan sända så bollen fram till Gunnar Watthammer. Och så ska han nicka bollen att till motläggare Amine har Björn för att stäva bollen men det är så lukar som närdes ner också näckver så det är inte alltid det etnast Leonon att häva bollen så länge utan att ta spela att jag någon attasta tringe så då vill kan spela fram till Hejen Amine Hejen lägger bollen till Gunnar Watthammer högre med in och Gunnar sänds bollen in till Laval hur bollen sitter utanför Brostein Bojaren Salve Watthammer och så ska vi sändning till Lajan vinner så åter. Och han hever Andreas Lav eller nej han har Kaskavall ut i vänster så igen salver vi bollen räcker han äknar i halve så centrar bollen fram Brostein Magnus alltid lägger sig här högt under bollen och så ska vi sända åter och vi kan få åter här man bänt under Brostein och har Björn få så sent under truste sent bollen om man har med in åter och här är det åter vi kan som får han och så pitchar där upp att det är Mine Moreno hever han högre med in till Atle stått till Hejen lägger han ut till Gunnar Watthammer. Och så om man Atle Gregersen hever han och ägnar i halve, backar sent över bollen och lägger han till Elias i Malnon. Och så en skavsändning för honom har Björn Sjutjudla för att få han, men inte visst på han kartnen. Hegen måtte drudge ett nyr efter bollen. Gunnar Watthammer hever han högre med. Sänder han fram efter. Här är Lasse Andersen. Men har Björn här var illt vi att varvada bollen ut här till Wojciech som har han för det mesta nu. Och Hans Jörgen Djuros hever han nu. Sänder han så över om vänster med. Och här är gott plats till Andreas Lava Olsen. Inte där Kaskavall i färskav. Men så kommer Jekman Rowe i mitten. Han får stäva bollen. Så för att ha Björn och en sån omställning här och Jekman Rowe driver in till bollen. Åter till högre om man är syna. Och så ända vi kvarjon i alltid att Wojciech kan rumma få fätrös ner bollen. Han har helt ut över sylinjen en lång sändning från dem till Gunnar Watthammer utanför Brostein. Tigger han ner här och väntar sig och sänder bollen upp i loft och han kommer ner här ut i vänster sida. Här är det Salve, här är det Magnus och Salve och Magnus vi hade något att komma bollen och så är bollen nog vid ute i halvtid. Ett lämnar kanske inte vara ute i kortene. Så är det Jekvan Kjell till HP. Han förfätrar bollen. Han släpper den om den första och hämtar vid att det är hotnarspark till HP. Hotnarspark till HP och i tarra vänstre så igen. Ja, man måste säga att HP-truschen kommer den sista minuten. Det kommer av en äldring som kommer för högre så i landet Pascal eller vad han heter sån här och att annars det är sin slöver och Jakob Rowe kommer så i mitten och så fick HP flott. En goda stöver till Wojciech faktiskt. Nian och hin ska man säga. Hina halvan här där så finns jag hotnar på skjut. Och att en öla tjuskut outger av sån här världspan som kom från vi. Hotnarspark till stått ju haben så sänder bollen väl in fyra. Och han ska över mot Malnon och tar Björkan nästan in i stryken Wojciech kan ner. Här var det Brynjar Östlandig och så var och högt bein eller vad det var. Frispark till Wojciech in i Eknon Brostein. Men alltså det är väl han friaste målmålet vi har haft och ja, när går det ja. Vi har inte haft en helt stor målmål i röver. Detta kommer att hotnarsparkera bollen vill liksom bläggar helt i rum och det är helt spooks så. Första ståt kommer att show ner och så vill bollen lagt helt i rum. Inte höver men mer precis bant om för det. Så det kommer att han är öla spooks men det är det närmaste och ja. Är det väl här som ständ är det sån här världsspelare Moldov där och det är utskiftning här som det kanske här. Ja, det är Happe som skiftar och det är nog Jekvan Kjell Nilsson som för ut är att Arne Morolsen som ska in. Ja. Ja, och det här var väl bara bort i han för lucka som very middle där främst ja om alltså vi så att
Jag kan säga att det han fick ganska av de tre men så är han ganska mer central. Men vi såg att har har skift Ruben i position och att se att det är inte så öliga ska man säga bonder av akkurat kvart uppställningen är som så men finna så på plats att det stövnar är lite där. Ja, Ari Morolsen har gått dist här och gått senast like det i fjör tar han var utlejad till Ebestrheim och vi två mål halt han gjorde så till att Lucas som punktera gläna så vi kan ha star vunnen mästarhet så tappade där han disten mot Ebestrheim vi två mål med landa från Ari Morolsen som nu kom in. Så det var ju kan så spelar där Gunnar Vattenberg och han lyfter han väl från målen och Haberman han måste backa efter strykna och här loftar han bollen. Ja, här kommer Gunnar standa pura läser vi där vi där så här har det tar nog att de ordentlig plats och i sista träningen men här var öliga plats och det är väl Rocknas som ett inlägg jag Gunnar men ligger och så tätt på målet så att och ja han sa lite hade inte för in att han blev det boll så kommer och har alla tog ju väl att ta stöv och så avgrejat. Ja, Wichinger tar Rena bitch upp, så sänder bollen fram till Andreas Lava, färs rejla fättra bollen så är det Laval, för om man är bor över bollen helt om man är så i linjerna och jag vet inte om bollen är ute här. Jag hade bollen dömde ute så att det var inkast till AP också. Ja, 41 minuter är då farner, det blir mest väl 26 minuter och i 17 halvlek. Och framvis inte mål kommer i 17 halvlek. Så för bollen högt upp i loft och han kommer ner här när mitt fyra och har på halvan. Och så färas bollen om vi snöker hött och Arne kommer ner åter. Magnus Eilsson Johape lankar bara bollen över hina halvan. Och här kommer så Malmö kommer att chatta man ut och fätter bollen spelar han två framför fötterna Atlan. Och Elias Atter. Och bollen för högt upp i loftet kommer ner Amine. Gunnar Vattenberg, Sven Sölve. Sölve räcker bollen. En god sändning från Sölva fram efter till Andreas Lavall som han är bättre över rengstöv så känns. Värant här ja. Ja, men annars får en fin sändning här till Sölva. Men så jag Sölva ganska i större mån är längre att av att och det som är ofta i men man vill Sölva och Virgin det är att han ligger långt fram och är mer som kommer sändningen ja, spårningen grön. Ja, det var inte näck va. Nej, men så att det här vi söker ju köra ska man säga bant i Roma, men spårningen är om 3 mer i Roma och var innanför ja. Men sändningen var fin. Ja, Buschen kan bygga upp på Eknar halva nu. Moreno till Cascaval. Och så sänder han bollen fram efter till Adishina Laval som är väl efter ansvar bollen ända till Lasse Andersen så är det Trond Jensen, Magnus Eilsson och så lyfter han bollen fram efter till Alexander Stankov med härsten Reisne Moreno. Och så hugger jag tar längt om Lange har finns ju hålla ut i Arjon. Låt oss höra hur det finns mål här. Så det Moreno till Atla Gregersen till Apes med Laxi 8 mot Ebestrheim nu. Hans Jörgen sänder bollen fram till Salva. Temer väl här, men färran kör det vissar. Så det Gunnar Vattenberg. Salva. God sändning fram efter Andreas Lava, men här kommer en glöjande tackling här. Ja, men det är en allmännlig god tackling. Är det Barstal som kommer här? Att det är en fin sändning till Andreas här, men han kommer och här kan man spela vid Gerard Brottspark och allt med himmel gör och hade Kraut som man och det kan handa bollen väl och det gör det Barstal för och looks härligt gott värspel. Hotna spark till Wojciech som Hannes Jakobsen för ut attacka vid Sund och Mistra hade. Vilket med det? Högt och närmare någon. Bollen vill skalla upp back fram vi. Och det var oj. Det var Adrian Cascaval. Hade väl varit en stor möjlighet. Hotna spark ligger väl inskruv här och är själv under en av som trust men han lyckas väl. Så jag bollen som in där ligger otroligt väl. Arbetar lyckas som diagonalt fram med motorn här. Oj. Ja, och Klaxviker framvis 1-0 till KV. Inkast till Hapen. Högre med så gick man ro för att attacka. En störst kvarter efter av Disnon. Och inte mål kom i 17 halvlek. 2-1 till Hapen. Stankov. Färg körde att Emerald har bort någon. Hvor kan få han? Salve. Så är det Miene. Sinter Habjörn under truste. Här var fram vid spalten. Och sent han fram efter Hino halvarna. Gunnar Vattenberg hever han.
Moreno till Cascaval för mina vinnon. Hösending fram med Brostan i HP. Adesina Laval för Gunnar ligger häst med höger med. Laval. Och det är nog ja, bollen ända till Gunnar. Inte Rängstader. Väl en fyra. Och här är det så Brynjar. Att under bollen ut. Wikingarna färre skifta. Och till han Chokolervik, till inte Filip Georgievich. Så spårningen Hansen ut. Ja, Onkel Bryding han är lien samman vi Hans Jörgen och Själva där tror jag så spårningen om hästen kommer ut och markant ganska. Ja, och bollen är där till Atla. Högt in 4. Salvilla kvarter och så Garstal och har vi kommer nästan runt trust nu. Ja, det är runt trust och det är bara spårningen av bollen fettler som ser till rätt eller till den skriver man vad det går så men så stövlarna kommer och där är det och det är inte spänt där men än har Björn ska man säga håll runt den. Ja, så en all long sending fram ett vattnon. Och tid har Björn trust så långt att vattnen att ja, men vi skulle titta nu att mynden av strömmingen där är kanske inte så aggressivt att lägga så öl trust av så att två man så kommer den 10-4 i mynden nu här men han lyckas väl så här var vi klara att lagt några bollar i en video och tar det bara spårningen om hur detta är nyras och eller rättare kväran detta och så där vi kan åter och här var han ute i syne ja då var Janus Jakobsen, så är det Salve. Har Björn kommer 4. Han har Rängstå här. Så Rängstå. Ja. Ja, här för Avera här är det går vad är det? Från Avera 13 minuter efter av vanliga like och i Göten. Och här är fram vid samma stöva. Men så sen slutna med vi då var Frattkos en tillständer och i Hindesten så måste jag Wikinger have rätt trust. Ja, och det var mest vi kan ska höra sen in och i in the malen här och så har vi några spänta stöver men har Björn har alltid varit här agrutna så kom det första till bollen så här mer laser bollen när man plejer att ta sig om och ja, hade Wikinger have haft en goal målmöjlighet att ha något spark vid finger Johan där här ja, han faktiskt rymda kost vi heter från vi och faktiskt två chanser har vi hade en och Wikinger en och till Malmö kan inte förstå det men nu fick en kanske komma. Så det Arimor Olsen som fick fätra botten han snöjde två Wikinger så kom han 3 och han körde han och Katlen domar ser inte att han gör frispark. Och ja, det kanske ser här mot Alofs chanser som har Björn duo på han. Och så färra Wikingarna mera under det här truste Anutjon, bygga upp och Laval, nekve närdister, domaren tolererar också nekve närdister, och nu kom så här kort av loftet och templade så till, var det Adrian, så inte Johabbe. Nå, så festet där och nejblåser utanför och här öl i röker, jag vet inte om det ska lyckas som signal, ja, och nu ska det vara. Frispark till NSOI, frispark till Wojciech. Ja, får det mynden att göra och till Islandaren jag har här som reglerar för efter mannen här. Ja, det var till guldkort. Ja, just. Frispark till Wojciech, Salve Vattenberg klarar vid dig. Han har 20 meter kanske in i och har halvene. Sinter till vänster. Han lyfter bollen fram Brostein och har neckwe spelare och så är flatcha efter loftet. Ja, längst av alla helst och att du kommer i sluka stöv som jag ser du häver en stöv som jag ser det är frispark så för att komma 4 så är det ser det står tydligt att du inte vill dömta för en längst ut du måste hitta efter kvar lucka som att det varje spelare är och mycket fram om att du så spidel du reellt en möjlighet här för att komma in och gå stöv. Det är något som kommer se väldigt spännande HP eller HP för Janchart och det ska man inte göra utan att då man är Ryan rätt och gjorde han normalt så man här vad ska man så tunga mitt i mun. Frispark till Happe och Malmö tar det helt fram till Arimor Olsen men han fär inte till allt av bollen och han får ut till inkast Wojciech. Nere vi högre med i Eknon Hotni här och han tar det så fram till bollen ner Brynjar Hackster så är det Trönter och så missar det bollen ut av bollen. Det är inte det stora fotbollsspel ju det nu alltid det är mera muskler och så det strujas väl bara i pastar men han var helt vi kanske få att flåtan spela fram i går så är det Cascaval och det är Wojciech som tröstar mig här i sätten av läget till det men har inte skapat några Malmö-lagar
Bollen så tja Stanko, men han ska alltså lyckas som spela från sig till nästa man, men bollen vinner inte längre fram. Vi kan vinna bollen, bridge upp här och Happy Holven spelar så väl. Jackson Mr. får bollen in i Brostein, Andreas Lava. Och han snärar så och skjuter men om fyra med hatta verkligen en ghost över. Han var nervig. Ja, får stöv här men är så spurningen är om första närtingen Andreas inte är naktan ja att bollen som hoppar från honom han är goar stöv alltså tatt och rymligt tatt på mål så Arik Staffler sitter inne alltså inlägget kommer här. Och så är det speket till det första närtingen skulle se Ron. Fan inte ordentligt lagt an dig. Han kommer upp på bogen och Men jag hade inte varit några frispark. Nej, det hade inte. Nej, det är målspark till Habe så att ja, han stack på bollen stack nära från. Han måste toucha sig efter den shot att det här var en tackling av. Ja, och ofta här det vi första närtingen gå och så vill se så vill hit bara en avgränsning reellt. Nu man arbetar så eller bara för att få skott och är Januar är inte ordentligt tilta och så tog för bollen väl om man för. Men alltså vi ska lägga ta röna ja. Jag var Lucas som Evelot han spelar någon här och bollen äck och nu är det Salve driver spelet fram efter bollen och så ut i minst så igen och här försöker Hannes Jakobsen helt om han är borget till bollen och han fär ett halvt spark på skjutet. Ja, då var klar av Hannes så det är ganska akkurat och hör som Salve lägger här så vi har inte Marachelen via sig alldeles här så är Hannes kunna titta träck eller fisk för en 4. Nu man touchar sig och vinner så att halvt spark på skjutet så ta max på akkurat det här stående som Hannes fick på skjutet. Nytt halvt spark till Wojciech halt Salve som är färdig ut att attacka dem. Och här kommer det högt och när Malnon och Lasse Andersson halvtid skallar bollen ut ur Brostein så är det bara utan Brostein. Wojciech kan sända bollen beloft ut i högra söjen till Laval ska ta bollen ner här utanför Brostein och så häver han bollen chans här och kan hämta så. Han ständer upp i bollen så är det Atle Gregersen ska sända den 4 han räcker bara en motläggare bollen stackar sig till Atle bollen. Han kör Lervik över han väntar vid bollen rekar om han har mina vid någon stäckas så. Atler har Björn Eknar i halve så sända Wojciech bollen fram till Adesina Laval. Tema bollen snära så då. Ut i högra söj. Regersen in efter vid bollen till Hans Jörgen Jurus. Och han är stadna kan miska så har vi halven. Lägger han ett gör Winstermain. Och så är det Hannes Jakobsen och så ut i Borg här. Så den har Björn kommit mitten. Adrian alltid häver han. Så en lång sändning framåt till Arimor Olsen. Här kommer Elias ut ur Malnon. Och så ändrar bollen till Alexander Stankov och han skjuter mot Malnon men räcker inte Malnon över tömt. Oha. Stora chanser till Happe men sportningen är man skulle skjuta först för Idland kunde runna några meter vid någon annan tjej. Nej, jag ska för Mal är så pura ensam allt alltså vi jag räknar någon artless så ja, jag ska fälta lite han ska lite. Jag räknar bara för det. Räknar Idland han ska köra lite mer. Ja, och det här är ju en värdeläggare att han fyrer men vi får se i första syfte så är det funnit man spela av Elias minut och men så är sparst väck inte nöktande och så kommer chanser just anka. Ja, och har beskift. Ja, jag skulle att Malle kommer i Arjon. Låt det gå höra. Och så där Wojciech. Och till 2-0 till AP mot Rebestreim så där nu till Arjon. Ja, faktiskt otroligt bäline som man ganska vanta i kanske inte för att få fotbollstur till lite till där Space Sorengunner och AP. Ja, det är klasse. Ja. Så är det Arimor Olsen jobbar. Under truste, missar bollen. Wojciech Gunner. Salve Vattnamar. Gå sändning inom Habebergen här. Ut till Hans Lervik. Med Eisner Magnus Eilsson. Tar missar så bollen ut av bollen. Och vad säger han? Inkast till Happen. Ja, det så bara utlevererar en pura vanlig ska man säga närmast då. Ja. Men det är linjevärn då med Lars är inte funnit på detta där. Men det kan vara en Gero Drock och Helter och allt det där forskjelliga. Frispark till Habe. Brynjar. Så då Salve. Sänder bollen framåt till vattnet och så en sändning. Oj, så stått och så stöcker bollen ner vantiga fel åt han. Ja, Björn får akkurat fätra bollen men hinner komma vid allon falskt nu. Men Brynjar han han är häver spalt här öjlig sammanbröster. Ja. Det blev att en stöv här att misstag kan kosta som så ju an i som sig hinna ända. Jag misstag det väl lugga kosta åter här och då att det var så mycket truster att det kommer att lägga sig misstag så kommer en tackling här så vill lägga på ja. Så just kvar som spelar Grabbier. Guldkort det här. Det är arg, ja. Nej, det är ett annat söjlig alltid, ja.
Ja, här farner här är går 5 minuter efter av vanliga liketoy och Göte och här är framvis 2-1 till HP mot Wichinkon. Men Wichinkar röjna och trusta och lägga näck för men tar har haft avisa trubbelagar att skapa tar helt stora målmöjligheter. Faktiskt går har Björn kanske väl när vi säger att nu står han om att det är vanlig atleting till tighter och han får sparskar veckan med som strusra. Ja, men alltså möjligen har vi fire. En parstalt vi kommer. Ja, ju så ner jag hoppas att det man för en som möjligen som stank av för Malik Gabban tungt och han skjuter och räcker bara öj lite. Så där har vi haft fire och Viking haft en och men alltså det har inte ordet Ednas charge av Viking att skapa där stora målmöjligheter. Jag helt ut jag vet att spelar vi okej, men det är en allergy som ska fram efter ett annat ställe så att men näst så är det Elrich han som kanske klarar att här nu Philip Georgievich kom in och kvar får ut var det Hans Jörgen? Ja. Hans Jörgen Juros ut och Philip Georgievich in. Ja, det som så sker så för Gunnar inna ska man säga Mivödlen. Så Mivödlen här och Georgie ligger så framför och kanske lite vet till högs. Så Rönne har Björner att få en chans här och till Daniel Johansson som kommer in och så allt in till Danny Söyle det där och så att Romse och så är flatch uppe. Ja. Det var när vi. Ja, du ser att men nu har vi sitter ju hukt efter en endertök nu Daniel kom in och kvar är så för ut inte Magnus. Kvar spaltar framför han här. Ja, alltså Dan Söyle kanske. Ja, han fick en skia. Där på han. Så Ari han fick en Danny för han helt fram nu så tjej. Ja. Och Ari blev skatte men han får skjuta är han känner? Ari är det ju. Ja. Men alltså Stankov får ut. Stankov ja. Ja. Jag får vi ta vi har beskifte. Det var han. Det var Daniel Johansson. Ja, där fick vi. Där fick vi. Och så där Wichinger och utan Nutch Mauren, Philip Georgievich han Reiner bryter jag Mr. Main sände bollen in fyra, bant utanför Brostein och här är det så han kör Lervik. Han om man släpper in om här och han får sent bollen väl in fyra och här lägger där till flera och räcker upp efter någon. Har Björn får bollen ut ur Brostein. Och så är det snär Arimor Olsen och han smyger vid bollen i mitten för målläggare. Och Wichinger lägger ett öle trust då men det gör det fryspark sida domaren. Ja, han ger frispark först men har fått bollen men får inte ägra stön och så får han frispark bara det. Inte ett nästa det blev sen 5 mål. 30 minuter efter av vanligare like-toy i Göten. Här är 2-1 till HP mot Wichinger. Och Mali kom i Erestan. Görs väl. Och här är frispark till HP. Så skiljer vi det länna nu och Jan läker i Klaxvik. NSU har skorat mot KI. Och så det har Björner. Här var bollen och måste vi halva spela stått fram till ja och så får han mittenbenen mot Lagran Narskas Brostein och så är skott men till om man för mål. Bollen spaltar ut och i vänster så är till Adrian Kaskavall alltid där ja. Så en lång sändning från honom fram mot HP Brostein. Barstad bollen ända till Adishin Alaval och så ut högt med Ansjak Lervik Narskas Brostein och så en tackling bollen stöcker in Brostein HP Magnus Elsson Ferran. Och så kommer en flickvante tackling här men han hoppar upp om. Det har lagt öjlan ägg för nu. Wichingen strujast av Ötlund Alve att få ett mål som trycker dem nästa i den. Och så sänder där bollen framåt till Brostein Chape. Lava, vi hade någon in i Brostein Chape. Lasse Andersen åter till Lava, vi är den till Kvann. Och så kommer Atle Gregersen fram vi, lägger bollen ut i bordet till Salva Vattnamar. Och så in i mitten här in i Brostein Chape. Atle Gregersen åter ut från att ratter. Och här är det så Daniel Johansson till Arimor Olsen och det blir så inkast här. Det är 3-0 så det. Ja, så det kan. Nu kommer ett mål här mot Anton, ja. Här är flickvande. Ja. Man har ju flickvande holländare men det man fick så där. Till ja. Jag är allt bara fantastiskt. Alltså det var en god gång då. Det var ju landskapsgardist här och gå ut vid Jan Like och så vart på där var ju ut och stäppa kapins. Och så framhållande får det stiga kontina. Och är det så har Björn Reina. Bollen för uppeloft då kommer ner ut i syn här Philip Georgievich. Och jag kan ro i hotna tökon. Frispark till Wiching. Frispark halt ut i vänster så igen. Några få meter från millinjen.
Adrian Kaskaval. Vikinger sender allt fatje fram och Happy halvorna. Happy får högt under bollen om han har med natter. Så Iver att retur. Och en skarp sändning. Vikinger får han. Spelar sig fram i mot Brostein Chabbe. Och Vikinger härja och att här och ut i högra söje fram till han Jakob Lervik. Och så för en Habjörn kort spel helt fram alltid så där hans så där Salve Vattamar och så att gör in där Habjörn får akkurat pricka bollen ut ur Brosteinon 4 minuter var lagt och trät 4 minuter var lagt och trät nu tog in i färden här är framvis 2-1 till Happe mot Vikinger och det är öjlen när det här och ta tycker de kan ända men flickvatar glöja här och jag vet inte heter bara fotboll det heter allt möjligt här öjla krafter investera i det senaste lötna och Vikinger arbetar öjligt hårt för dem. Och här var ett öjligt trust att ha på Malmö och säga. Och här är det så Filip Georgievich. Vi bollen åt av Brostein. Lägger han ut i högra sida till Adesina Laval. För att backlinjen av bollen nu. Letter han in fyra. Högt in fyra. Malmö så har vi upp i affären i första syfte. Men så tar han vi är i handen ner först och häver han så igen i förnungen. Ja, men hade gått mål att spela och han kommer inte nej han kommer skarpt. Han färger bollen men han färger inte ju van handen som vi ska det tycka men han som Michael igen från han ut kommer ut och loftar bollen vid i ene och så långt man vi hällde bollen så är det ju fantastiskt. Och så är bollen spaltar fram i mitten här och så kan stöta där skärman två här och Fletcher av loftet och stäcker det spelen och det var Lasse Andersen och var det Andreas Lava. Ja, men att det stöver det var vattrar för regnstov här och det är att huxar sån stöv att du för efter det utjämnande mål så måste du ha vam som alla marginaler tunna så häsar för att du måste inte vara en regnstov så att spelet blir vänt till att du ska placera. Det så jag ja, han vill teacha annars vi sen Sverige en regnstov så fick han att fruspa kan ge så. Men som säger alltså vi har haft ölen trusta men vi kunde inte tälla några goar Malmölagar här och eller jag vet inte i behöver här och satt löt ner där. Men det regnar och det är bäligt det arbetar knallhårt vid det och jag finns det helt fantastiska fotbollsspelare men alltså men det är så något annat vi fotboll i isen ja. Väldigt visst det var mer lunka ju det inte var helhjärta och det följer bälinjer ja. Och Habjörn här var väl fölla väl att det har haft runa gott checkat i hela här det lackar mot ända. Ja, och här är Blues och frispark till Viking. Några meter in i Happy halvorna. En 20 meter i och så rätt. Några mitt fyra. Det är för att vara en legend att stöva chatta man sända folk fram och i Brostein har Happy framåt där. Här är det 2 minuter efter av vanligare eller tojene som lagt det trät. Det var 4 minuter lagt det trät, 2 är farner, 2 är rätter. Och frispark till Viking. Salve Vatnamar. Och så för det här frispark ska komma. Han sänder bollen fram i Brostein och bollen över skallar helt in i måltagen och så vill han skalla med kastan i nätet. Det var så när vi och tar vi hattna spark till Viking. Oj, hatta vi ganska möjligt att så var rattliga stora frispark som in här och han är gått nägas buske men allika väl alltså han snyter sig akkurat skriver med och stångarna för Viking vi har så för nu men och skräck har tagit vi. Och hattna spark till Tichen. Viking kan ha van till Filip Georgievich till Laval Habjörn kommer mittlen så för Habjörn i mot upp och till Adrian Justinsen och han sänder så bollen fram efter till Arnimor Olsen men nej till han själv i Söjlem. Han ska köra den efter bollen nu är kraften uppe. Och så Malmö han för han måste spalsa över bollen. Centran över hina halvorna och Viking kan ha han hela mine. Och till 1 minut efter nu av långt liketöjene. Och bollen är han Jakob Lervik centran framåt Brostein och Atle Gregersen kommer fram vi har någon in mot Brostein Jappe och där tar han ner in i Brostein och Malmö häver han. Och Malmö tar han upp nu och är klar att sända han i spelet. Ja, dramatiker. Jag säger Luka vill Elias för det där och Björn stora mål. Och så här var den stora Viking målläggan här tar det spalta 1 minut ut och allt ska det vara. Det var öliga stora mållägg ja. Halv minut efter en till målläggen och Viking kan ha åt bollen. Tar här man och Happy halvorna. Och så kommer Habjörn i mitten och bollen stöcker ut av bollen tar inkast. Inkast och så är det bara 20 sekunder efter av 4 minuter som lagt det var 3 vanligare liketöj. Och Viking kan ha framvis bollen och domaren har sig lagt en gossian halva minut ganska 1 minut att 3. Det vet inte. Och Viking kan räna en annan affär så lättar de bollen fram efter vänster med till Salva Vatnamar och högra vanche väl in 4. Och det ska alla in. Nej, att nu point fram vi. Där kommer till 2 väldiga målmöjligheter och här var Liot. Det var otroliga stora chanser i halva av Gunnar Vatnamar en supersändning från Salva.
ur högra så in fyra och tar kom det är för Komma tvärma, vi såg att den inte fyra tvärma, vi ska lägga så kom in här och sen och för är det George som är han som räcker han först. Nej, det är Andreas Lava också. Alla var räcker. Men alltså att annars det här som skulle isne onkersvägna vara färdig innan så det blir alltså oj la dramatiskt ut det blev det då. Ja. Det så jag fitta förra chansen ner så nu strömmen ner att här och så är han faktiskt han. Ja, det är efter Andreas Lava Olsen. Bant fram vid Hammarstång. Okej, så blev det gjort och det ända är alltså 2-1 till HP mot Washington. Vi var åter helt kött så kanske vi göra ett sving om vi är sauna för att få avgrätt hur det spalt är i hinodist nu. Gör så väl. Ja, jag lurte på att han ska få några samråd och så rätt så tävlar så arbetar vi tog i band nu. Här är alltså Liot och det enda är 2-1 till HP Toma Jarna kanske ta och ringa till de klaxugare få om så tantestren är liver men jag ska se från om så är det vi får samråd vi omkring spelaren så kött som tillber men det enda är alltså 2-1 till HP här det att man kommer ju i förra halvlek. Adrian Stinsen gjorde bämålen till Happen vi beinleis längskottet Sera Workerskott och Hein Hansen gjorde målet till Wujinch. Här kommer inte mål sätta halvlek men det var när vi flera färger men inte mål att rätt och tog alltså blev det så. Ja, vi hade ju fått en spelare här nu. Och tog ända i distren alltså vi 2-1 till ja. Skulle vi lycka tacka Klaxvik en stått och så får vi ett Orjo en spelare nu helt kött att han körs väl Torbjörn. Ja. Ja, väldigt mål så där. Ser flott mål. Tack. Ja, ända ett Klaxvik. Finns det. Vad säger han? Jag hörs ganska.
Lucas väl. Ja. Tamara dagsens läkare Adrian Justinsen han skjøt bei målene til Happe i det og Happe vann som sagt 2-1 at målene kom i fyrre halvlek. Ja, Adrian heter en karskommende sier til tykken i Happe kan jeg atla. Ja, det är alltid vi ja. Spargar dyst och nu hör jag att Kajen så spelar Jandak. Ja, det är det. Så det är gott jocken. Det är ett grönt data. Ja, så nu hände allt i fyrre halvlek kvar målen vi viker men och målen som de fick det var akkurat på samma måte beinleis frispark som tog efter det var bina attacka och det lyckas otroligt väl där. Och du finns ju luktande mål för resan. Så tack har du bara för tunna. Det gör det. Jag ska till frispark nu 3 år uppe men om ganska skor så jag så det var kort. Ja, och tejpa i det luktas nog snägt men helt ganska sälja att sättna var särskilt flott alltså. Synd långt ut ju helt upp i krysset alltså. Perfekt nästan, Ja. Gott mål. Och går spela till att han lyckas väl för helt vant nej akkurat det säger. Det har vi. Ja. Ja, jag vant ju. Jag har ju vant ölen frispark också. Så att jag vill ha det skulle sitta och gör. Ja. Men det kan ju otroligt väl ungen räknar vi att ha för att standa så väl kapinsen här till och tid är ju 8 nu och tid var nog akt om lastarna att han har distnar och i det. Vad är det som rycker så väl ett 20 i mån till Blums Arfjör och såna kan nu det som inte rycker väl för att rycker ordentligt är alltså. Ja, jag alltid får en bättre spel jag köra jag och att lägga det spela samman och allt ja, att köra bara. Och du trycker på det nu alltså. Det gör vi, ja. Ja. Och det var inte ströja med över i topp 4 i Europa Cup plats och såna och det ser absolut mer realistiskt ut att han har stående och i det och alltså följa det liksom spelglädjen är sälja gå lötna. Så för ja. Det gör det. Jag går så till fortälja att ta som lägga en men till lägga klart nummer 1 som är och heter en district till spela utöver mot Färjamästaren och vinna titta vid Dronavik och vinna så det är så stigen mot Hamlin och som det kappaste mot kanske det helgarna så det är här till flera tojant säkra någon fingrar till håll där. Ja, det är det. Vi tog så vara en agenten. Ja, och sen också Argentina kan ta det låg kvar nu då. Det har nog inte vänjare och Rickard väl vi hon allt Rickard väl lötna. Det gör det. Genial vänjer. Ja. Fint och i andra kval får så vita kvantid möta och i halvfinalen och i Stäbakapisen här det Eisner kommer nog så långt alltså i halvfinalen och i kapisen om Lökman Stepe. Fint Adrian Stinsen till och vi Signon och tack för pratet. Tack för det. Så där. Och så kommer jag och Jonas kanske prata center vi är nu och vi vet inte om du heja om du heja mer ur Vavon Torbjörn här var ju Leo Tyson det hade vi fick på plats Sorengar. Ja. Så det enda i 1-1 til Klaksvik och det enda i var det 2-0 till AP mot Ebeströme. Och 3-0 till Sorengar och du kan bara räkna ut stövarna men nu är det här på 6:30 spelar nu klockan 4:45. Så tar har man möjlighet att få några steg om så är att vinna att som där gör till mot skala för någon dag sen i Stäbakapisen men det vidare vi känner. Får inte vi prata analytiska trätt här och Jonas ja vi ska tacka som om hämtat den det blev alltså 2-1 till Happ mot Viginge och det var inte över alla 50 minuter eller 55 minuter vad det var kvart var det för det vi sa. Alltså jag följde mig väl underhållande. Det var inte ett fantastiskt fotbollsspel och det var som man vittlar och allt försäljare. Men allikevel så är allt samman omtidigt så helt det var fint. Ja. Kunde det är inte lite så jag nämnde ganska konter. Det vi grejt fra att det kunde bli bättre fotbollsspel allt det försäljare men också vägna följa att det var okej ja. Och det var en attans där jaundöster och Viginge kunde ha jauna här helt mot den andra här var en tvärheter lava och i baum för runt och kunde finna
Det ena stiget som har gjort väldigt imot till för det så var för blev. Men Arjen till så ta snacka att kommer ut innan ta Arjen till så att vi en känsla av att Habern hade gått alltså det följdes kanske inte så öle hattar till att vi ska lägga skap i själva när man där har någon spark ur höger så här kanske skulle just liksom bättre men annars öle fight chance att vi vet att Wichinger liksom 18-4 skulle efter sin utgående malen så men alltså jag vill läsa säga att det är en kombination av två ting att det inte kanske kommer några mål eller gar det kanske att Elveringarna fram eller det blir för lite som gas en juggen Brussels kommer fram med Avangos inlägg så kan det bli ordet fall det blir för få av timon men akkurat att spela min och köra boll så är det så okej ut att det men manglar kanske och det kan bära ha några vidränningar att göra det ofta vi snackar om ganska om majsen att man spelar för boys så kedja med man ner spel framan alla bara som spelar att mig vallar som kom strax som tandstrukturen följde var inte ord eller ta sätt i ord till här där. Hur så kan det även vara orsaken till test är att Habern är väldigt otroligt väl. Det är otroligt raskt runt om Atlanten överhuvud. Och det är väl Atlantis det här det. Och jag hade inte att Habern är våra bängner för en kanske vi komma i utrymmet att Habern här var läsande kvart vi tar stank och ta i Malmö är han gott nog längt ute men där meningen bara man ska lägga målet där man är så går stöv och inte under trust och så har det en Malmö och guys framan undan det var en två gå till Habern och så vi tydligt att vi skulle lägga efter en det där som vi pratar om och ser mot ändan så får det så två rätt så att man inte rymda jämn dyster och vi kunde gott efter jämna så väl men så är det 15 minuter så hette jag lycka att ta sidan är väl i Jordan som har vunnit. Men det ser ut som det fettler till Hampen nu och jag är också vägna alltså det här marginala distance kan man säga att här faller till Hampen och ut i Rona och där skor i sista löte och man kan nämna flera är två och ja alltså men jag tycker jag lyder syndre på så frasen här alltså så möjligen kan komma till det här som söker där att annars det alltså det är väl här vid er och det som är ganska månader har och och ganska några år eller måntila och är tryckven bliven till bättre och så fällt skulle det minnas till att har en måntila att börja vi har styrkt sig vi lägger det här man kan skoa glömma och det är ganska isen just en avsamon här har några vänner som kanske ska söka lucka som potential en toy och Arnold lucka som tror för jag det som kamera och tar vi switcha att ha blivit där och kanske det framan undan häntan och switcha bort från kanske det allra visste vi så att ha den rena skrapa så man säga att ja alltså tar vi snack man möjligen FN-vinnare jag har lika väl som näkar som helst andra det tar switcha ut till och det som för Habern kanske är det mest påstå halde så snackar man om flott mal nu och allt det fantastiskt och allt det där men i halde isen att där är ju varje spel alltså det också att det här att det låter i varje spel att det ser rymligt gott ut det vill halta och klarar man halta fast ut och ja så kör man helt otroligt längt och så bara få 2 frispark per test och så andan distan lever ja här också isen har vi några unga spelare som känner att Reinast väl nu Adrian är gott men så inte här är isen Barstal Vartom och Magnus Eilsson det blir få in där vänster patch är helt väck och där och såna Trent Jensen är mer S-center än han hur vi ser yngre spelare som ganska ja är här nu alltså. Ja det är det och jag tycker det som är avgörande börjar man att cykla på att tänka bara till så här var det ofta en tendens till att hända och ta skulle ju ofta några urslut till på jävla urslut och så får man trunna på att vi ångte det som urslut vänder mot så får man iva så om diktnar är till stigar men alltså han ukan av hapen nu och vi näkon unga spelare så annars höll kom till isen ja så och ja, så är alltid bara alltså hvis jag var Habber så är vi helt ovoxaliga glädjer alltså tar man också om hur det ser ut vi linna att det är alltid det är näka av det fria så vi då var så och är alltså inte akkurat det där kunde du snacka bättre men här så i häsen är så öliga ting som för Habberna är öliga go alltså det också att det kunde halta voyage så långt från smörlagna det komma så i betydning ja och där kunde akkurat det samma vara straffar och
och ända i det som jag lärde så är väl sagt att det är uppe på det är så förfärligt att ta det med när det uppe på inte uppe på ja men också vägna följa att det kanske större mot att ha en vart så tror jag väl och här var en fantastisk shit gör den här som ger att det kommer stäv i öll människan det var jauner och ta ut alltså ja vi hade och gått någon allt det var skilja alltså ja Men hinne linje som vi tar räkna som tar starkaste linje det snava för mig att kvar och igen så i tar spela jag like till ju nog gott för när han är damen och Wichinger tar tappa att och det är så här favoriterna kan man säga att sort of 60 då tar spela nu men tar har ganska kommer alla igen nu men flera av oss när linjen som har varit av gång runt och kalla favoriter har inte varit något effektivt här till. Nej, alltså så tar Disney Klaxu först då. Det var ju favoriterna så att de alla flesta. Och så spår någon där just här en Bjarnatanna Sipars kan man säga. Alltså det ena säger flyter ju eller nej men så där komma skilpa tammatan att ta det över en gång där inte det färs sikran här ett annat ställe så måste för alltid vara omgänga att ha på ena från och så tycker vi att det är ju ganska nöjt vi dynasty att det tabbar ju inte labor ganska nu för det går ju visst Ronald Singer tapp och liv 16 i mån till tar man hickar första platsen så är det vi öliga ska man säga längst framåt då. Ja, men alltså i Wiching som mästerskapsfavorit det vet inte ordentligt om några druckna vi men Myra vet här lucka som Atlanta Time ganska bra tingen lite syndrom kanske få inkre spelare spaltar in och sånt ting här så tar kan man som så inte rockna vi ska man säga det högsta placeringen som finns ju 5 efter det så långt det blir till det är short men alltså väl alltid alltså det är okej jag vill inte som jag säger alltså det är så fint ut och där går det så man finns ju anläggs det är klart så som säger ganska det är ganska Jordan har bunden men så också att det så vill jag inte sagt det är inte allra helst det är väl så mycket jämnt och kvar fem man så efter att se om det uppe på lite uppe på så kommer det till mövlagon och sagt det rock vi att det är nögelunda jämnt på så men det är väl att tro på det så vi kan det är. Men det är ett liv vi må nämna till Soringarna. Här är ordentligt alltså har finns ju hade för sig och tacka dig alltså nu och ja mamma för att tacka dig för ja det är fullt. Ja, för tacka dig för fullt. Väl vill alltså. Så du var nu var det gott nog att återsta liv men kostnaderna. Så ja, nej men jag har ju nämna AP i samma vi finns ju hej vanta att bägge Soren och AP som mägnar slut här höstdagen att en reaktion en negativ reaktion för att komma. Så det inte där har armarna ner att och byggt vi är på att postvärsel så att till bägge Line fantastiskt. Ja. Ja, vi kunde kanske sätta att det bara till havnar och få nu en som resumé av det som är hänt idag och så står man så ut nu är en på 6:30 och skala har gjort så lite när 4. Så så det ut dagsens ungefär. Ja, då vi får bara att tacka för jocken här i ur Göte nu. Det blev 1-2, alltså 2-1 till HP mot Wiginche och så nummer 1 Jans Jakobsen tacka för sig ur Sarpogere och sätta att det till havnar.